Är ni välkomna till dagens sammanträde? Anser det här mötet öppnat? Och då är det upprop. Ja. Då börjar vi med Mikael Mellby, Ulf Rexefjord, Ludvig Mossberg, Morgan E. Andersson, Marianne Sandvallin, Liselott Hassel inte här, Bo Sundin istället, Patrik Tellander, Karin Nordin, Thomas Hagman, Daniel Jensen, Jörgen Eriksson, Martin Andersson inte här, Roland Berglund istället, Ann-Sofie Fors, Florens Jonasson, Paul Magnussen, Anna Sanningen inte här, Lars-Olof Andersson istället, Daniel Svensson, Eva Persson inte här, Henrik Nilsson istället, Lars Nilsson, Ingrid Lindberg, Peter Ljungdahl, Roland Björndahl, ja. Dalia Almansor. Här är vi Kerstin. Kerstin, ska vi se. Kerstin Lindeberg. Pulsar. Istället där då, ja. Kerstin Lindberg på SAR. Conny Eriksson. Lisbeth Berglöf. Olof Sand, Rickard Eriksson, Maja Holmgren, Anita Augustsson, Eva Eriksson, Sara Kaninda. Alla närvarande uppropade. Tackar för detta. Då är det val av justerare och där har vi Florens Jonasson, Socialdemokraterna, och Lars Nilsson, Socialdemokraterna som ordinarie. Och ersättare Ingrid Lindberg, Sverigedemokraterna, och Peter Ljungdahl, Centerpartiet. Kan vi välja dessa? Valt detta. Då är det tidpunkt för justeringen är på fredag 26 maj klockan 09.00 uppe på kommunkontoret. Då har vi ärende 1. Svar på interpellation till kommunstyrelsens ordförande om kommunens strategiska miljöarbete. Då vill jag med Mikael Mellby komma upp och föredra interpellationen först. Han läser upp interpellationen. Ja. Tackar ordförande, ledamöter, press och åhörare. Jag har ju lämnat några interpellationer nu. Ludvig börjar bli van. Det är dags att styra om dem till någon annan. Men mina frågor har varit så här. Att vi socialdemokrater har ett stort intresse av att Mellerus kommun driver ett framgångsrikt strategiskt miljöarbete. Såväl för kommuninvånarnas bästa som för miljö och klimat i stort. Strategiskt miljöarbete kan omfatta såväl kartläggning av nuvarande miljöstatus samt insatser för att bevara och förbättra denna. Strategiskt miljöarbete innefattar även att driva en utveckling i kommunen där miljöbelastande faktorer minimeras och grön teknik prioriteras. Mot bakgrund av att Dalslands miljö- och energiförbund, DMEF, strategiska miljöarbete i nuläget får stå tillbaka på grund av resursbrist till förmån för det lagstadgade myndighetsarbetet. Det myndighetsutövande tillsynsarbetet så vill vi debattera följande frågeställningar. Att anser du som kommunstyrelsens ordförande att Mellerus kommun ska arbeta strategiskt med frågor som rör miljö och klimat? Hur tänker du utifrån Mellerus kommuns bästa? I så fall säkerställa att detta arbete sker när Dalslands miljö- och energiförbundskontoret inte längre har erforderliga resurser till detta. Hur anser du att vi bäst tillvaratar den kompetens som DMEF-kontoret ännu besitter när det gäller strategiskt miljöarbete? Och vad anser du att Mellerus kommun ska ha för mål för sitt strategiska miljöarbete? Våra frågor är konkreta och viktiga att vi får lyfta i politiskt i en demokratisk debatt. Där du som kommun har kommunens ledande plats i direktionen. Tack. Ludvig Mossberg, Moderaterna, varsågod. Tack för det, herr ordförande, fullmäktige ledamöter, åhörare och press. Och tack för den här interpellationen, Mikael. Jag börjar bli van, ja. Om du ska rikta emot någon annan så hörde jag ryktas om att Jörgen var lite sugen på att få interpellationen nu. Eller? Kör på det. Men för att få någon slags tydlighet i det här då, så återupprepar jag dina frågor. Första då, anser du som
kommunstyrelsens ordförande att Melleruds kommun ska arbeta strategiskt med frågor som rör miljö och klimat. Och då har jag svarat att jag anser att Melleruds kommun ska arbeta strategiskt med frågor som rör miljö och klimat. Det är alldeles självklart då det ligger inom det kommunala uppdraget. Tillsammans med Färglanda, Bengtsfors, Dals-Ed finansierar vi det arbetet genom vårt gemensamma förbund som ni alla känner till. Samtidigt som vi har kvar ansvaret här i kommunen. Fråga 2. Hur tänker du utifrån Melleruds kommuns bästa i så fall säkerställa att detta arbete sker när DMEF inte längre har erforderliga resurser att arbeta med? Då har jag svarat. Det är som med alla andra verksamheter vi har just nu. Alltid en fråga om prioriteringar. Och det är en huvudfråga att leverera uppdraget på bästa möjliga sätt inom de ramar man har att tillgå. Och ni skriver erforderliga resurser. Vem avgör vad som är erforderliga resurser? Ni IS som vill ösa skattemedel över allt och alla? Nej, tack och lov inte. Dalslands miljö- och energiförbund behöver ha en följsamhet som alla andra kommunala verksamheter behöver ha under de här extraordinärt tuffa ekonomiska tiderna. Fråga 3. Hur anser du att vi bäst tillvaratar den kompetens som DMEF ännu besitter när det gäller strategiskt miljöarbete? Och vi samlar dessa resurser, 4 kommuner tillsammans, och får på det sättet bra effekt. Och vi samlar kompetenser under samma tak. Det är bra. Vi har också inom förbundet växlat upp våra medel i olika projekt som vi har fått beviljad just för att vi är 4 kommuner tillsammans. Det är bra och så ska vi fortsätta. Sista frågan. Vad anser du att Melleruds kommun ska ha för mål med sitt strategiska miljöarbete? Och då svarar jag. Vi ska som alla kommuner förhålla oss till Agenda 2030-målen. Samt avge både kommunvisa och gemensamma klimatlöften i dialog med Länsstyrelsen. Den verksamhetsplan som kommunerna och förbundet gemensamt arbetar fram är ett bra styrdokument för vårt miljöstrategiska arbete. Tack. Tackar vi. Jag tror Olof Sand var snabbast utav er 2. Jaha, okej. Okay. Då är Mikael Melby. Varsågod. Tack ordförande och tack Ludvig för svaren. Jag är på ett vis lite glad att du svarar bra på en del saker. Men jag tycker inte om den attityden som du egentligen vill påskina av det här. Av att vi skulle vara ett parti som öser allt och alla, allt till alla så att säga, med skattekollektivets pengar. Om vi bara tittar på de senaste 4 årens budgetreservationer som vi har lagt, så är jag helt övertygad om att ni räknar ganska bra i er grupp och kan få ihop det att vi hade varit budget i balans även med våra budgetar. Bara att vi kanske inte hade haft lika stora resultatöverskott som vi faktiskt har fått. Men som sagt var, jag är glad över svaret och jag tycker det är en viktig fråga att få debattera just klimat och hur vi kan förbättra läget. Alltså vi ska inte spara någonting till barnen. Att det är saker vi kan göra idag, så ska vi försöka jobba med det på ett effektivt sätt så att inte de blir belastade av våra. Och kanske får också ännu högre och större kostnader för olika saker än vad vi faktiskt kan få om vi gör insatser redan idag. Vi har ett Arslands, alltså DMEF, som under 4 års tid inte har fått uppskrivna kommunbidrag. Och jag har full förståelse för att vi skulle spara i den budget som vi har nu. Eller möjligtvis nästa år då. För nu har vi svårare tider framför oss. Men att göra det när vi har haft goda förutsättningar. Att faktiskt se till att de har rätt personal. Och att de har den möjligheten till rätt personal som vi faktiskt alla är förtjänta av. Det hade jag varit tacksam om vi hade haft. Vi har ett... Min huvuddel och tes i detta har ju varit att vi ska inte belasta skattekollektivet med företagarnas insatser av olika slag. Utan de ska bära sitt lass själva. Och inte kommunens medborgare i övrigt.
Så att jag, men samtidigt så tycker jag ju att du har en grundsyn i det här som är positiv och att du vill nyttja PME efter de förutsättningar som de faktiskt har. Det som jag ser svårigheter är ju att med ditt, ja, vad kallar ni er nu, samverkanspartier, va? Om jag kommer ihåg det hela rätt. Så vet vi ju att Ulf har ju inte varit särskilt intresserad av, och om vi inte ser konkreta pengar på vad vi har tjänat på det. Har han varit ganska loj när vi har pratat om klimat och strategier framåt. Men annars är det oerhört viktigt att vi kan ta hela Agenda 2030 som ett mål som vi behöver sträva mot. Men som sagt, jag kanske kan styra in, om jag nu inte får Jörgen till att gå upp, så kanske jag får styra in honom på nästa interpellation. Men jag tackar så länge. Vilken replik, ja. Varsågod. Ulf Rexefjord, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr ordförande. Det är helt riktigt, Mikael, att jag år efter år har påpekat att det aldrig, vad jag vet, förekommer en ekonomisk konsekvensanalys när vi tar våra klimatmål. Och det gör det nästan alla andra sammanhang. Och det tycker jag det ska göra på miljöområdet också. Vi ska naturligtvis sätta in de begränsade resurser vi har där det gör någon nytta. Inte, som jag är lite skraj för, famla i mörkret och göra saker som inte riktigt vet hur det faller ut. Tack för ordet. Tack. Morgan Andersson, Centerpartiet. Varsågod. Ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och press. Ja, jag välkomnar att den här debatten initieras av Socialdemokraterna, att frågan ställs. Den är högst berättigad. Det strategiska miljöarbetet är av ofattbar vikt. Och jag tror att Ulf, vi får se upp här, alltså med, självklart ska vi grotta i de ekonomiska konsekvenserna av det vi gör. Men jag ser också stora möjligheter nu, inte minst när vi snävar in i budgetarbetet för redan 2024, att vi inte låter snålheten bedra visheten. Med det sagt, vi har ett investeringskonto som inte så ofta brukar vara föremål för debatt i fullmäktige. Av någon anledning så har det blivit så att fokus har legat på driftbudgeten. Men här är det ju faktiskt, har vi goda möjligheter att, jag håller på att säga, förena nytta med nöje. Alltså att vi gör satsningar som vi faktiskt får en schysst pay-off på. Jag ser bara på det vi har gjort hittills i kommunen när det gäller solceller och annat. Och här finns utrymme för att göra mer. Vi är verkligen en kommun på framkant, och det är ju gott när vi har den visionen att vi ska vara på framkant. Och det är vi när det gäller självförsörjningsgraden. Och frågar vi Dalslands miljö- och energikontor, så ligger vi bra till med solceller bland annat. Och vindkraft förstås. Och biogas. Så att jag kommer att följa upp Socialdemokraternas interpellation kring det strategiska miljöarbetet och granska investeringsbudgeten, och kan hända lyssnar styret också på kloka inspel från oss i Centerpartiet. Tackar vi för detta. Ingen ytterligare... Ja. Nej, varsågod. Jörgen Eriksson, Kommunpartiet, varsågod. Även sitter i miljönämnden. Ja, tack herr ordförande, fullmäktige, ledamöter, åhörare i stor mängd och press. Ja, Mikael, det är klart att du räknar väl att jag skulle gå upp i det här. Jag har ju fått den möjligheten att sitta som ledamot i nämnden för
majoriteten. Det är lite svårt att komma ihåg vad vi heter eller styret eller vad man nu ska kalla Mikael. Det är så här att det pratas om resurser hela tiden. Jag har jobbat i 4 år, jag har jobbat i 8 år. Jag har sett i många år ett överskott som har tillåtits byggts upp. Och ska kommunal verksamhet på något sätt gå plus? Nej, ingen annan kommunal verksamhet ska gå plus. Vi ska vara kostnadsneutrala, vi ska vara effektiva. Och när man har då kostnader på 1 000 kronor i timmen, då får man också ställa sig en fråga. Är man effektiv om man inte klarar sig då? Ska man inte klara sig på 1 000 kronor i timmen? Alltså Mikael, du säger ju då givetvis att det är företagarna och verksamheterna. Alltså ni måste tänka på det att företagarna är en del. Vi har ett antal företagare här. Vi har också ett antal verksamheter här som representeras utav våra medborgare som jobbar inom dem. Vi har kommunala verksamheter. Och kommunala verksamheter är också drabbade av höga kostnader om taxer inte är skäliga. Sedan har vi faktiskt privatpersoner. Det kan vara rätt så kraftigt slagande och hamna i ett läge att man får kanske 10 000 kronor i en avgift för ett avlopp till exempel. Om man är pensionär, en fattig pensionär, då är det inte så enkelt att klara. Det kan vara också en inrättande av en avloppsanläggning som kostar 50 000, 100 000. Då är det så att vi har gjort förbättringar som gör att vi sätter inte dit folk som kanske inte har möjligheter eller som dessutom har en väldigt låg miljöpåverkan. Men om man, alltså jag anser inte det var försvarbart att tillåta ett kapital ökas, ett upparbetat kapital som blev upp till 5,4 miljoner. Jag anser inte att det är försvarbart. Därför har jag jobbat för att vi ska ha låga taxer. Jag har yrkat på det i en liten minoritet som jag var från början. Jag fick en litet visst genomslag efter ett tag. Och direktionen lyssnade på detta. 4 år senare, då först började vi komma ner i en budgetbalans. Alltså en nivå på en budget på cirka 30 miljoner i bokslutet. Blev alltså ett minustal på 375 000. Jag tycker att det är en fruktansvärt bra budgetföljsamhet. Samtidigt så är det så att det strategiska arbetet. Det är ju någonting som man vill se en verkstad utav. Och det är väldigt roligt att höra den här kretsen utav människor som har varit uppe på motståndarsidan får man väl kalla då. Att man pratar om att de blir så väldigt intresserade utav miljön. Då tycker jag att då ska man fånga de lägena när väl det finns möjlighet till. Jag kan ta en liten återblick när det gäller det här och tala med effektivitet. Jag tycker det är viktigt att vi som kommun föregår med gott exempel. När vi byggde vårt äldreboende, då var det Socialdemokraterna och Centerpartiet som styrde. Och det var ju en lovvärd satsning. Jag föreslog då på den tiden att nu tar vi och gör ett delat avlopp. För då föregår vi med gott exempel. För vi sätter detta på varenda en ute fastighetsägare. De ska dela sina avlopp. För att kunna återföra den fraktionen man har i det avloppsvatten som kommer från toaletter. Här pratar vi inte om bara vanligt avloppsvatten. Här pratar vi om medicinrester också. I och med att det är ett särskilt boende med många som har hög medicinering. Det var ingen som var intresserad. Det skulle bara byggas snabbast möjliga. Nu blåser vi rätt igenom för att man skulle få en fjäder i hatten under den mandatperioden. För att visa att man hade skapat någonting. Det var ingen som var intresserad av miljön. Så jag tycker detta är jättebra att ni så tydligt beskriver detta. Då kanske jag kan få gehör för mina saker som jag då många gånger har drivit på. Och jag vet ju intresset i vår kommunstyrelse också då under den här tiden när jag har försökt att lyfta frågor så brukar det mötas utav en gäspning. Och det kanske är så att nu kanske det kommer att vara en uppmärksam publik som säger vi vill höra mer. Det här problemet har vi i varenda kommun. Alltså det är många kommuner som jobbar med det här. Men det handlar inte om resurser, det handlar om engagemang. Och så sedan är det så här, jag tror att det är många som skriver under på att vi måste ha en effektiv verksamhet. Och då handlar det inte om att bara tillföra resurser, det handlar om att få ut verkstad för de pengarna som man lägger. Tack för ordet, herr ordförande. Lars Nilsson, Socialdemokraterna. Varsågod.
Ordförande, ledamöter, press och alla åhörare och alla ni som följer det här på nätet. Alltså det finns ju mycket att säga om det här. Jag har ju suttit med i nämnden i 8 år. Men släppte nu för att gå över till skolans område. Och ja, det här med avgifterna. Vi kan börja med det. Vi har lägst avgifter i Fyrbodal i miljön. För de har inte höjts på 4 år. Och alla andra kommuner har höjt med index. Så vi har lägst av alla. Och när man räknar och man använder SKRs formler och riktlinjer för hur man räknar ut vad avgiften borde vara, så ligger vi ganska långt ifrån det. Och som vi har påpekat, och jag har påpekat här, att på livsmedelssidan begår vi lagbrott. För enligt lagen så ska avgifterna fullt ut kompensera kostnaderna. Och där skiljer det ganska ordentligt. Det är sådär 15-20%. Och det innebär att skattekollektivet, alltså kommunen, subventionerar företag på ett sätt som enligt lagen då inte är tillåtet. När det gäller de andra inspektionerna så är det inte, finns inte detta krav, men det finns en rekommendation att avgifterna ska så långt möjligt finansiera inspektionerna. Så där har vi en möjlighet att subventionera med skattemedel. Och det kan ju vara de grupper Jörgen tog upp. Och det är ju inga jättehöjningar. Jag vet att något år vill vi höja 2% för en genomsnittlig pizzeria här i Mellerud, så skulle det innebära en ökad kostnad på 60 kronor per år. Jag läste just att nu ska vi rösta om VA-taxan. Det kommer att ge mig en höjd kostnad på 230 kronor per år. Och vi har gladeligen höjd taxor, och den renhållningstaxan, den drabbar ju också företag. Och resultatet av det här, och jag håller med Jörgen, det har varit onödigt stora överskott i många år. Och du vet lika väl som jag att det beror på att man har budgeterat för 100% närvaro. Och eftersom man inte sätter in vikarier i den här verksamheten, så uppstår det ett överskott varje gång någon är sjukskriven och vi inte betalar full lön. Det har varit gott om småbarnsföräldrar. När de har varit hemma och vårdat barn, så uppstår de här överskotten. Så det är ju inte att man har budgeterat för överskott. Och det är också roligt att den enda verksamhet vi har som går med överskott får skäll för det, när vi normalt sett skäller på de som går underskott. Och det här har ju gett ett problem för det strategiska miljöarbetet. Eftersom de kommunbidrag vi skjuter till, som inte heller har räknats upp på 4 år. Vad jag vet så är det den enda verksamhet vi är inblandade i som inte har räknat upp. NERF får sina DVVJ, alla får sina bidrag uppräknade, utom just Miljö- och energiförbundet. Men det innebär ju att eftersom de där inspektionerna måste genomföras och vi subventionerar dem, och för varje år blir glappet mellan vad företagen betalar och vad vi debiterar dem större. Så för varje år har det blivit mer och mer av kommunbidraget, som egentligen till största delen skulle gå till strategiskt arbete, som har gått till att subventionera företag och privatpersoner i Melleruds kommun. Skatteåterbäring kan vi säga för privatpersonerna. Det finns ingen företagsskatt man betalar i kommunen. Och det har ju nu lett till, jag vet inte hur många det är just nu, men när jag slutade så hade vi väl reducerat antalet strateger med ungefär 30%, tror jag. Jag vet ett par stycken som har gått till pension och inte ersatts. Katrin Macan till exempel, som ledde mycket av samordningen här. Och när hon hittade annat jobb, eftersom vi ligger lågt lönemässigt i Miljö- och energiförbundet jämfört med andra miljökontor,
så ersattes hon inte. Och där tappade vi en verklig kraft. Jag säger inte att hon skulle stannat med högre lön, men det hemska är att vi inte ersätter henne. Och det har ju drabbat det här strategiska miljöarbetet. Och det, fördelningen är ju att för er som inte är insatta i det här, det finns ju en organisation här där det är en direktion med två politiker i varje kommun. Det är ofta kommunalråd och kommunstyrelsens andre vice ordförande. Det är Ludvig och Ulf hos oss. Och så finns det en nämnd. Och nämndens ansvar är inspektionsarbete och tillsyn. Vi är, så länge jag har suttit med i nämnden, och det har, där har jag och Jörgen stått på samma sida faktiskt. Det är inte helt vanligt, men där har vi slagit för samma sak. Så har nämnden drivit att man vill ta mer ansvar för det strategiska arbetet. Men har hela tiden bromsats av direktionen som har behållit det. Och då kan man fråga sig, hur sköter direktionen då? Och jag läste de två senaste protokollen. Jag ser faktiskt ingenting om att man har diskuterat strategiska miljöfrågor där. Men Ludvig, du är ordförande där, så du kan gå upp och tala om vilka strategiska frågor ni har diskuterat de senaste två gångerna. Och jag välkomnar, precis som Mikael, jag tycker det är jättebra ditt svar, förutom den där meningen om att vi ska ösa skattepengar över alla, för den, det är en lögn. Men som sagt, och du kan ju också berätta för oss vilka frågor tänker du driva i kommunstyrelsen, för det som du säger, det är Melleruds kommun som är ansvarig för det strategiska arbetet. Det ska inte drivas av Miljö- och energiförbundet. Det ska drivas av Melleruds kommun. Och sen finns förbundets strateger. Och ibland går även inspektörerna in. För de har ju sina specialområden. Till exempel när vi pratar avloppsplaner och sånt. Vilka frågor ligger på bordet? Vilka frågor är på väg att tas in och tas upp i KS? Men så att... Bra svar. Och får vi se verkstad utifrån det här svaret så blir det ändå bättre. För det handlar inte om att ekonomiska vinster här. Givetvis ska det vara ekonomiskt de satsningar vi gör. Men det här handlar om det klimat och den miljö vi lämnar efter oss till våra barn och barnbarn och barnbarns barn. Det är det vi pratar om nu. Inte. Att vi ska visa ett överskott på 300 000 nästa år. Tack. Jag tror, hade Jörgen replik eller vad hade du? Har du replik så tar vi den först här då. Mm. Varsågod. Ludvig Mossberg, varsågod. Tack, herr ordförande. Som svar på det som du sa, Lars. Nej, vi har inte diskuterat strategiska frågor. På de mötena som har varit än så länge. Däremot så har vi reserverat en hel eftermiddag, om inte en dag till och med, för att göra det nu i sommar. För det är viktigt som du säger, helt klart. Och vilka frågor vi sedan lyfter hem till oss här i Melleruds kommun för att arbeta med, det kommer vi också återkomma till, för vi kommer få ett helt batteri från förbundet till oss, så får vi välja och vraka lite grann i det. Det kommer. Tack. Jörgen Eriksson, Melleruspartiet. Varsågod. Tack, herr ordförande. Jag ska inte vara långrandig. Man kan väl säga som så här då att det skickar väldigt jobbiga eller dåliga signaler när man upparbetar kapital. Jag kan inte mycket om ekonomi, men jag kan räkna lite grann plus och minus. Det kan jag göra. Jag kan också konstatera det att för ungefär 1000 kronor i timmen då får man en grävmaskinist med en grävmaskin för 2,5-3 miljoner ungefär. Men det som det väsentliga i detta, det är ju det att Socialdemokraternas fråga är ju egentligen att man inte har tillräckliga resurser. Det är ju fortfarande så här att det finns fortfarande 3,4 miljoner upparbetat kapital. Det är meningen att man ska betala tillbaka detta till kommunerna. 1,1 miljon cirka per år. Hur ser man på det när man betalar tillbaka i den ena änden och så höjer man taxorna i den andra? Och så ser det bra ut.
Alltså jag var tyvärr nedröstad nu den här gången då när det gäller taxehöjning. Ja, det är för miljöbalken 1002 kronor i timmen. Jag yrkade på 1075 kronor. Det tycker jag kändes som en normal höjning, 7%, lite drygt 7,3%. Förvaltningen krävde 15% och fick igenom detta. Det är ju inte detta klart. Detta ska ju gå via direktionen och till fullmäktige, så vi kommer säkert tillbaka till detta. Men när det gäller livsmedel då, som Lars nämner så mycket om, då vill man höja 18%. Från 1044 kronor till 1230 kronor i timmen. Är det någon som har uppmärksammat att i vår lilla kommun så har det stängt några restauranger på sistone? Stänger man för att det är roligt eller för att det inte är så enkelt längre? Nej, svaret på frågan är troligtvis stänger de inte för att de klarar av situationen. Det är inte beroende på detta som Lars säger. Det kan ju vara en pizza som man då syftar på. Men det är många pizzor i timmen vi pratar om. Sedan är det också tider hur många timmar man ska ha och få sin tillsyn. Och när man får betala. Nu har det äntligen förändrats så att våra företagare får betala efter utförd insats. Förut har det varit i förskott. Kanske inte ens har varit någon insats. Det är också rätt viktigt. Det känns inte roligt att betala för någonting som man inte fått utfört, även om det kanske medför ännu mer problem. Men jag tror att den här balansgången, den är rätt viktig att göra. Och det du sa, som du sa Lars, vi hade en prövning på det här och vi fick faktiskt rätt. Vi tog den striden att vi inte hade full täckning. Och då måste man ställa sig frågan, vad är full täckning? Vad är det som säger att man ska ha en sån nivå för att man ska ha full täckning? Vem bestämmer det? Är det SKR som bestämmer det? Nej, det är vår verksamhet som ska visa på en nivå av effektivitet. Och når man inte mer än 46% täckningsgrad utav sin ekonomi, då måste man fråga vad man håller på med. Och det enda sättet är ju att kräva att vi har en effektiv verksamhet. Sedan ska jag till syvende och sist säga som så här att vi har självfallet ett ansvar för våra efterlevande. Och det är om någon så kommer jag att värna för detta. Och jag hoppas att ni andra i politiken och även tjänstepersoner kommer att jobba för det också. Men då måste vi jobba tillsammans på ett helt annat sätt än att bara prata pengar. Då handlar det om att utföra någonting. Få verkstad i det hela. Tack så mycket. Ja, Lars Nilsson, replik. Varsågod. Efterresare, Mikael Melby. Det där med höjningar och procent, ja. Och det är ju självklart så att om det finns en inflation och löner går upp och man inte får någon kompensation för det under 4 år. Så när man efter de här 4 åren vill komma i kapp, då blir det kraftiga höjningar. Och det har vi varnat för varenda gång vi har diskuterat det här. Och då är det så, det här kapitalet, jag läser ur protokollet från direktionen 13 april. Så om man inte skulle höja taxorna så kommer Miljö- och energiförbundet att gå back 1,1 miljon. Under 2024 och ytterligare 758 000 under 2025. Och av det här ståtliga kapitalet så är beräkningen att det kommer att återstå 330 000 kronor vid ingången till 2026. Och det är ju, och ska man få i kapp det? Och det är okej när man har det kapitalet att gå back nästa år, året efter. Men när man kommer året efter igen då, för att skära bort ett par tre tjänster för att få ikapp eller chockhöja. Och det kan vi alla diskutera. Vad är bäst, att man höjer 2% per år eller att man höjer 9-10% vart fjärde år? Alltså jag skulle ju som privatperson hellre se en jämn. Nu, men vi åker på 10% och 7% här och sådär. Och det förväntas vi betala. Och,
Men som sagt, det här kapitalet kan man inte gömma sig bakom längre. Det är på väg att ta slut. Tack. Ja, Mikael Mellby. Jag känner att vi är lite grann i gråzonen i det här med strategiska miljöer, kommunens miljöarbete. Det handlar lite grann om budgetfrågor och så vidare. Men vi kanske ska försöka hålla oss till det här ämnet. Tack, herr ordförande. Det hedrar dig att du drar tillbaka diskussionen. För det var absolut inte min fråga att vi skulle hamna i diskussioner om taxor idag på nämnden. Jag kan egentligen bara konstatera att vi har diskuterat en fråga som hanteras av två olika parter. Det ena är nämnden och det andra är direktionen som beslutar angående hur man får hantera det egna kapitalet. Och det är väldigt viktigt att hålla isär de begreppen. Men som sagt var, just kring miljöarbetet och strategiskt miljöarbete, så vill jag påstå ganska ihärdigt att du har inte sett några gäspningar ifrån våran sida. Om du har pratat strategiskt miljöarbete, då är det nog från din egen sida du har sett dem. Det vill jag påstå. Men vi har på bordet idag till exempel verkligen lagt en motion om strategiskt miljöarbete. Sen är det bara det att vi hade en utredning som jobbade och la minst 600 000 utav det egna kapitalet på att vi skulle hitta rätt både kring styrning i hur vi använder våra nämnder och styrelser och hur vi då ska hantera avgifterna. Och den har vi egentligen inte tagit del av och gjort vad de kom fram till. Och det är lite synd. Men annars är jag, min vilja var här, eftersom vi i dagsläget ifrån hela oppositionssidan i princip är utestängda ifrån det strategiska arbetet. Därför ville jag tänker på senast idag när vi hade funktionshinderråd Ludvig, där vi hade från Vänersborgs kommun, och de var och pratade om att de tycker det är oerhört viktigt att vi försöker att hitta samsyn i olika frågor. Det är helt okej att ni är 17 mot oss 14 där, men vi representerar en väldigt stor del av kommunens medborgare i våra röstningar, och då tycker jag att ni faktiskt ska anse att vi ihop kan göra någonting som faktiskt blir det bästa. Och försöka ta till er det. Tack. Tackar vi för detta. Karin Nordin, Centerpartiet, varsågod. Ordförande, ledamöter, press och övriga. Jag tycker det hedrar dig att du försökte ta tillbaka frågan till miljö. För det här har blivit en ekonomisk diskussion. Och framförallt ifrån Jörgen. Och så har det varit de senaste åren. Det är ekonomi du har pratat i stort sett hela tiden. Det här är mycket, mycket viktigare att vi pratar om framtidens klimatfrågor. Våra efterkommande barn, barnbarn, som vi faktiskt vill se överleva. Det här är inte någonting att skjuta på framtiden. Forskarna vet, känner och har jättemycket fakta. Och det ska vi använda oss av. Att ekonomin är viktig, ja det är det. Men nu som frågorna ställdes om det strategiska arbetet framåt, så är det inte frågan om att förhålla sig till att prioritera. Det här behöver prioriteras. Och det är samma att vi ska inte förhålla oss i kommunerna till Agenda 2030. Vi ska genomföra Agenda 2030, och det togs i FN 2015. Vi har haft ganska god tid på oss att börja jobba med det. Men det har successivt rullats ut i kommunerna. Men det är klart att det är jätteviktigt att vi får med det. Och i går senast på KSAU så lyfte jag också frågan
när det gällde budgeten, var det fanns någonting skrivet i själva underlaget då ifrån styrets sida när det gällde miljön. För det fanns inte en rad. Inte en enda rad. Hör ni vad jag säger? Inte en enda rad om miljö. Det må vara hänt att det kommer att komma mer fakta, som du säger Ludvig, framåt sommaren. Men miljön är ändå så viktig fråga så att den borde ha funnits med. Det är en ödesfråga för oss. Tack. Ingen övrig? Kan vi då gå till beslut? Förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar att anse interpellationen som besvarad. Kan vi anse interpellationen besvarad? Anser besvarad. Då har vi ärende 2. Kulturstrategi för Melleruds kommun 2023-2027, sidan 6. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar att anta kulturstrategi för Melleruds kommun 2023-2027 enligt majoriteten med samarbetspartiets förslag. Kan vi anse ärende föredraget? Ordet är fritt. Ludvig Mossberg. Och sen kommer Morgan Dömlik här. Och Morgan. Sen hade vi Mikael. Tack för det, herr ordförande. Och så har vi Ulf. För att slippa de här med benämningar och allt vad det är, så borde det väl kanske vara minoriteten med samarbetspartiet, tänker jag. Men det ska vi inte grotta ner oss i nu. Äntligen är det dags att fatta beslut om vår utmärkta kulturstrategi som vi har väntat. Senast han var uppe här var i februari. Då blev det en väntad minoritetsåterremiss. Vi från ledningens sida hade då kunnat välja att dra upp den direkt på nästa fullmäktige, som alltså var i mars då, för beslut, men det gjorde vi alltså inte. Vi tyckte att det var viktigt att gå oppositionen till mötes på de punkter som framfördes, vilket alltså var att låta alla remissinstanser uttala sig igen samt att höra oss för lite grann med juridiska kontakter, vilket vi också har gjort sedan ett tag tillbaka. Därför var vi redo att fatta beslut i april, men efter lite förvirring i det utskickade materialet förra månaden så valde vi som bekant att skjuta på det tills idag. Det var bra. Några få remissvar kom in, varav några av någon konstig anledning till och med var enskilda privatpersoner som dessutom är partiaktiva. Vilket ju förvisso kanske inte riktigt var meningen, men så var det. Och efter våra juridiska kontakter kan vi också konstatera att luftpastejen om att någonting skulle strida mot grundlagen i strategin var just en luftpastej. Oppositionen blev ju lite irriterade på mig i kommunstyrelsen när jag där i februari, när jag inte riktigt kunde dölja hur road jag var över den argumentationen när ni tog ifrån tårna och började prata om grundlagen och allt vad nu det var. Och nu kan vi i alla fall konstatera att SKR var lika förvirrade som jag var över det tramset. Och jag hoppas inte att vi kommer att spela upp den tramsiga debatten som vi hade i februari här igen. För den som vill se på det så finns det alldeles säkert på YouTube. Hoppas att vi kan ha mycket bättre ton här idag. Men jag kan i alla fall säga som så att jag är lika stolt svensk och lika stolt mellerudare idag som jag var den där onsdagskvällen i februari när vi hade detta senast. Och jag har från vår sida under de här månaderna bara stärkts i vår övertygelse om hur bra och viktiga våra tillägg i kulturstrategin faktiskt är. Det är vid få tillfällen under de senaste åren som vi fått så mycket hejarop och pepp om att vi ska stå på oss i den här frågan som vi har fått under den här våren, skulle jag vilja säga. Att värna vårt eget kulturarv är sunt förnuft för vanligt folk, för gemene man. För det är viktigt att säkerställa att den svenska kulturen fortsätter att blomstra och utvecklas i vår lokala miljö. Den svenska kulturen är en del av vår historia och vår framtid. Den är också en viktig del av vår identitet som nation. Då är det viktigt att vi genom vår lokala strategi också är tydliga med att det är någonting vi vill föra vidare till framtida generationer. Och som jag har sagt många gånger vid det här laget,
att värna den svenska kulturen handlar inte om att på något vis stänga dörren för andra kulturyttringar. Eller att förneka den mångfald som finns omkring oss. Däremot behöver vi som samhälle se till att vi har en gemensam grund att stå på. Och en gemensam historia att bygga vår framtid på. I det sammanhanget vill jag faktiskt passa på att lyfta fram någonting som kom från den här sidan i februari. Och det kom från den person som jag tycker är den enda konstruktiva rösten på den rödgröna sidan. Och hör och häpna, men det är en socialdemokrat och det är Lars Nilsson. Han sa här i talarstolen att man inte hade några problem alls med att vi skrivit att vi vill värna det svenska kulturarvet. Och det känns såklart bra att vi är eniga på den punkten. Det hedrar er. Däremot tyckte Lars också då att vi därefter uttryckligen skulle skriva i strategin att vi också värnar all annan kultur. Och det har vi förvisso inte gjort i den meningen. Men jag vill ändå betona det att det är alltjämt väldigt tydligt i strategin att all efterfrågad kultur är lika välkommen som den alltid har varit. Så slutligen vill jag bara säga att det är ett fantastiskt förslag till kulturstrategi som vi har här på bordet idag. Och jag vill också påminna om att vi inte har ändrat ett enda kommatecken i grundförslaget utan bara kompletterat den med våra tillägg. Och jag är glad att vi äntligen ska sjösätta den. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tackar Ludvig. Då har vi Morgan Andersson. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och press. Jag yrkar bifall till den ursprungliga kulturstrategin. Och det var ju bra att Ludvig påtalade här enligt minoriteten då, med samarbetspartier som också är oppositionsparti, eller hur? Eftersom man har oppositionsrådsrollen. Jag kommer att påminna er om det här principiellt stoldiga upplägget. Jag har ställt frågan tidigare och ställer den igen. Vad är det som föranleder denna rädsla och misstro mot vår förvaltning? Vad är det som falleras i Melleruds kommuns kulturutbud? Jag tycker att våra tjänstepersoner har gjort ett alldeles utmärkt förslag och det har varit ute på remiss hos många. Och jag kan förstå att det är färre som svarar nu, därför att i februari när det här ärendet avhandlades så var det med önskvärd tydlighet så att vi har bestämt hur det här ska vara. Och det är klart att människor kan tröttna. Jag har hört en del säga att det här är tjafs, att det är mycket tjafs i den här frågan. Och Ludvig, du har använt orden trams och så vidare. Men när du säger att du bejakar en mångkultur så vet ju jag att det där samarbetspartiet skulle inte acceptera en sådan skrivning. Så det är väldigt enkelt svaret på frågan varför det inte är tydliggjort i strategin. Det är för att ni får inte göra det. Och konsekvensen av det är också att det är inte ni som styr i minoritet utan det är ett parti. I den här frågan är det väldigt tydligt att det är Sverigedemokraternas produkt. Och det var till och med så när jag ledde kommunstyrelsens arbete och vi hade den på arbetsutskottets bord. Så sa jag lite raljant faktiskt att jag förstår väl att den här är på väg på återremiss så att Sverigedemokraterna kan skriva Sverige och svenskt i varannan mening. Jag är inte för tjafs. Vårt parti är ett samförståndsparti. Vi söker breda lösningar. Vi jobbade med det under förra mandatperioden. Vissa var lite kanske irriterade på det. Att ja, men det är ju vi som bestämmer. Vi är ju majoriteten. Ja, men se, saker och ting ska hålla över tid. Ryckighet är nog det värsta som kan drabba en kommunal verksamhet. Att vi gasar och bromsar och säger upp och säger ner, höll jag på att säga, men det gör vi inte, men anställer och säger upp. Den ryckigheten är inte bra. Och jag har fortfarande inte hört minoritetsstyrets eller samarbetspartiets
problembeskrivning. Vad är det som är så miserabelt i det nuvarande kulturutbudet i Melleruds kommun? Vad är ni rädda för? Och om nu Ludvig säger, då frågar jag er, ni som styr. Ludvig, du har sagt mångkultur. Yes. Daniel, vad säger du? Jörgen, vad säger du? Och så ställer jag samma fråga till Ulf. Jag behöver inte ställa den till Ulf. För det har stått i tidningen och det som står i tidningen är sant. Ulf dissar ju mångkultur. För det gör hans parti, för det är tesagt så. Från riksplanet. Alltså det blir en väldigt tramsig diskussion. Jag håller med om det, Ludvig. Men jag tycker också att det är djupt olyckligt att ni lägger dövörat till samhällsbärande partiers inspel i den här frågan och säger att vi har majoritet för det. Nu kör vi. Det är egentligen irrelevant vad remissinstanserna tycker och tänker. För tittar man på dem kopplat till det ursprungliga förslaget så var det bra. Det var bra grejer som våra tjänstemän hade arbetat fram. Men det kostar. Ska man ha majoritet under en mandatperiod så får man bjussa på både oppositionsrådsposten och såna här kryddor som vi så tydligt kan härleda till det sverigedemokratiska köket. Det tycker jag känns jobbigt. Och jag kan lova er att jag kommer inte att vara för någon slags tjafs. Vi har ett städat och fint fullmäktige. Men när det skiter sig i magkänslan, ursäkta språket, herr ordförande. När kompassen styr åt fel håll. Och det gör den med SDs rikspolitik i Mellerud. Då kommer jag att opponera kraftigt. Jag tycker att ni som minoritet borde ta ett förnuft till fånga och lyssna på det som är opposition från Centerpartiet, från Vänsterpartiet, från Socialdemokraterna och inte bara liksom på med skygglappar. Nu har Ulf och SD bestämt vart vi ska. Jag ställer frågan till Jörgen och Daniel. Mångkultur. Är ni för det? Det är enkelt att svara. Ja eller nej. Tack så mycket. Då har vi Mikael Mellby, Socialdemokraterna. Efter det så är det Ulf Rexefjord. Ja. Tackar ordförande. Jag vet inte, jag ska skoja om två saker innan allvaret tar vid. Så att, men ni såg kanske det att jag dansade upp här nu. Man får ju numera dansa upp till, in till bardisken. Men det är väl bara svenska danser då, antar jag. Men det andra var attityden, Ludvig. Jag tog upp det förut. Att vi får försöka... Alltså det upplevs ibland och beskrivs som att det är vi från oppositionen som skulle föra en väldigt taskig attityd framåt. Men jag vill påstå att du gör det ett flertal gånger genom att säga att vi tramsar av olika slag. Att vi diskuterar ibland, lite skämtsamt, hur ni ska betecknas. Det är ju inte så konstigt, för ni har ju svårt med det själva. Men som sagt var, det här med kulturstrategin. Jag är förvånad ytterligare en gång över att du går upp och faktiskt beskriver det som att det är något fantastiskt bra som ni tar fram. Jag hade trott att de här månaderna hade fått er att faktiskt fundera på vad det är era faktiskt både partikamrater men också vad kultureliten eller kulturmellerud faktiskt har sagt. Till skillnad från er då så vill jag ju påstå att remissvaren är väldigt bra och att de är av helt rätt personer. Men att försöka då att göra en förändring på någonting som har varit och blivit så bra som ursprungliga förslaget faktiskt var. Som är framarbetat under ganska lång tid. Och med facit av
vad vi har gjort bra i Mellerud sedan väldigt många år. Och faktiskt fått oss till att bli en kulturkommun av rang. Det vill ni nu då på grund av att ni har ett behov av att få styra, så har ni lovat bort det till SD i den här frågan. Det är olyckligt. Det måste jag ändå säga. Någonstans så blir det en väldigt snuttifierad politisk agenda i de här styckena. När vi ska förstöra en kulturpolicy genom att vi ska lägga in de här delarna. Vi har beskrivit ifrån ett antal ledamöter i de tidigare debatterna att de inte har upplevt den svenska identiteten som något som helst hotad när de har varit kulturarbetare de här väldigt många åren. Så att jag tycker det är jättetråkigt att vi har hamnat så här. Är det någonstans som vi inte ska, för det diskuteras ju också, hur ska vi förhålla oss? Armlängds avstånd och så vidare. Det är ju framförallt att kulturen ska vara fri. Vi ska inte ha pekpinnar på dem. Ingen som ska tala om det, vem som ska få läsa högt för barnen i biblioteket. Eller vem som ska ha rätt till att bestämma vilka böcker som ska vara. Tack, jag stannar här så länge. Tackar vi då, Ulf Rexefjord. Varsågod. Efter det så är det Lars Nilsson. Och kanske också ska tydliggöra att jag yrkade bifall till det ursprungliga förslaget om jag var otydlig. Ja, tack. Herr ordförande, först vill jag börja med att säga att jag faktiskt lite frågande till vilken bild av politiken som Morgan Andersson egentligen har. Jag menar om man inte förstår om man har en majoritet att man faktiskt bestämmer saker och ting, undrar nog ändå vad han ser framför sig, hur politiken ska fungera. Det är svårt att förstå faktiskt. Men nog om detta och Morgans syn på politiken. Vi ska fatta beslut i den här frågan idag och jag ska göra ännu ett försök och förklara lite grann ändå. Våra ståndpunkter här. Man får ju liksom ibland intrycket av att oppositionen tror att Mellerud är någon slags isolerad ö i vårt land där vissa problem helt enkelt inte finns. Att de helt enkelt inte kan uppstå heller. Och det är ju naturligtvis inte så. Och det här behövs för att kulturell och värderingsmässig sammanhållning är avgörande för hur stabilt vi lyckas upprätthålla och bygga vidare på vårt samhälle. Det är absolut inget konstigt alls. Det är också avgörande för att upprätthålla tillit mellan människor, såväl till myndigheter och institutioner. Med gemensam kultur- och värderingspaket som bindemedel drivs det svenska samhället ihop och framtida generationer som invandrare av alla slag får en väg in i vår gemenskap som vi har byggt under så lång tid. Vår kultur är både trygghet och tradition. Det är faktiskt så. Trygghet för de som är nya. Vare sig man är nyfödd eller om man är ny svensk. Såväl som för oss som har lång historia i landet. Sociala koder kan förena. Det kan också särskilja. Bättre då att ha samma uppsättning av det än motsatsen. Seder och bruk tecknar en gemensam bild av vilka vi är. Bättre då att ha likadana än motsatsen. En gemensam berättelse. Det är vad vi måste eftersträva. Det är bättre att ha det än motsatsen. Vi har ett land som vilar på en kristen värdegrund som har format oss. Numera är vi ett sekulärt land. Men arvet finns kvar och har tjänat oss mycket, mycket väl. Hon ändå påstår. Låt oss ta vara på det. Låt oss förvalta det arvet väl. Det är fortsatt nyckel till framgång. Och i Mellerud ska vi göra vår del för att se till att det blir så. Så kanske vi slipper, om vi tänker på det, kanske vi slipper utanförskap, arbetslöshet, hederskultur, människor som inte känner att de passar in. Så kanske vi slipper bråk och kulturkrockar. Så kanske vi slipper religiös fundamentalist. Så kanske vi slipper sharia-polis. Så kanske alla flickor och kvinnor kan välja sin partner själv. Det vore ju jättebra, tycker vi, i alla fall.
Då kanske de som inte vill slipper att bära slöja mot sin vilja. Med mera, med mera, med mera. Vi kanske istället då kan få ett samhälle där alla vill och inte minst får möjlighet att dra åt samma håll. Tack för ordet. Jo, jag yrkar bifall för de besluten. Mm. Då har vi Lars Nilsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Efter honom har vi Kerstin Pulsar. Herr ordförande och alla ni andra. Det kan bli en lång debatt igen. Jag vill först tacka Ludvig för erkännandet. Och som jag har sagt, jag är svensk och jag är stolt över att vara svensk. Men det gör ju inte desto mindre att jag sysslar mycket med irländsk kultur, amerikansk kultur, engelsk kultur också. Jag är inte mindre svensk för det. Dahlia som tyvärr inte är här idag för hon är sjuk. Hon är inte mindre svensk för att hon också upprätthåller sin syrianska kultur som hon har med sig från familjen. Men det kommer mer om det. Det första, jag hade skrivit en massa här, men sen säger folk saker. Jag tycker det är viktigt med samsyn. Kulturen är alldeles för viktig. Och en kulturstrategi för att den ska avgöras med ett röstetal där man är ganska lika. Det vore väldigt roligt om vi kunde enas om det. Och det är klart, hade ni stått kvar vid den gamla och Ulf inte hade fått igenom det han ville, så hade ni vunnit med 24-7. Nu lär det bli 17-4. Och när du säger, jag blir lite irriterad när du tycker att det är bra att ni inte har ändrat ett kommatecken. Ni gav folk 10 dagar att svara. Och ja, jag är en av dem som svarat. För jag var med och yttrade mig första gången också. Och instruktionen till Katarina var att skicka ut till alla som yttrades första gången. Och då tog jag chansen. Men, och då skryter de att ni inte ens har ändrat ett kommatecken. Och då vill jag påminna en av mina favorittänkare heter Alf Henriksson. Han sa så här, det är ett av mina favoritcitat. Förmågan att tänka annorlunda idag än igår är det som skiljer den vise från den envise. Och det tycker man alltid ska bära med sig. Och då kan jag gå in på det jag tänkte säga. Först svar till Daniel. Du hade en fråga i slutet på februari-diskussionen. Du sa, varför bråkar ni så mycket om det här? Vi har en massa, ja, du använde inte ordet löjliga, men det fanns där implicit strategier och policies. Och så drog du upp den här mobilpolicyn som vi var några som försökte få ändrad för 13 år sedan. Men vi fick inte gehör. Och den är ju urlöjlig. Den är ju så gammal så, ja, den var gammal redan för 13 år sedan. Men då finns det en viktig skillnad mellan mobilpolicyn och kulturstrategin. Mobilpolicyn gäller enbart de anställda i Melleruds kommun som har tjänstemobil. Och det är inte många. Den påverkar inte medborgarna på något sätt. För när de ringer Ludvig så, och det kopplas vidare, eller Ludvig ringer dem rättare sagt, så skiter de fullständigt i om han ringer från en mobil eller en fast telefon. Det viktiga är att han ringer. Så att medan kulturstrategin, den är ju tänkt att påverka och visa sig för alla som bor i Mellerud. Vare sig vi är aktiva kulturutövare som jag är eller vi konsumenter. Vi har massor av folk som förbrukar kultur här. Vi har idag på KUM fått höra att biblioteket räknar med 50 000 besök i år. Kulturbruket 12. Dalslands konstmuseum ligger på runt 20 000. I musikskolan går 25% av våra grundskoleelever. Alltså vi har mängder av kulturkonsumenter. Och det handlar också om de som besöker Mellerud. Och då är det frågan, vad är en kulturstrategi? Ja, meningen bakom den, när den togs fram första gången
Jag tror det var 2005 eller 2006. Och grundtankarna var kvar i tjänstemannaförslaget. Jag får väl skryta så att det var jag som skrev den första. Så jag vet vad tanken var. Det var hur kommunen med sina resurser jobbar med kultur. Det handlade inte om seder och bruk i familjer. Det handlade absolut inte om religion. Det handlade om hur kommunen i skola, bibliotek, kulturbruk och så vidare och bidragsgivning jobbar och stöttar kulturlivet i Mellerud. Det är det det handlar om. Allt det andra, Ulf, jag håller med dig. Det är bra om vi når samsyn. Vi vet att man kan fira jul på många sätt, även om man har en kristen grundsyn. Skåningar firar jul på annat sätt än stockholmare. De generationerna. Dalslänningar på ett annat sätt än både stockholmare och skåningar, och ingen gör fel. Det är mångkultur inom landet. Men, och då är frågan, varför bråkar vi? Jo, vi tycker, som Morgan har sagt och Mikael har sagt, och jag vill också yrka bifall till den ursprungliga versionen, som jag tycker är suveränt bra. Och den är ju huvuddelen i det nya också. Det är ett par tillägg. Och framförallt det tillägg som står om kommunens roll. Där ni säger en särskild roll i att främja och vårda det svenska kulturarvet. Ja, kommunen ska också göra det. Om jag räknar rätt, nu är det ursäkt till dem jag glömmer, så har vi 5 hembygdsföreningar plus flera museer. Vi har 2 spelmanslag, varav ett dessutom sysslar med dans, som jobbar varje vecka med att främja det svenska kulturarvet. Det lokala svenska kulturarvet. Det är många människor som gör detta. Och då den här meningen, i en tid präglad av ett ifrågasättande av den svenska kulturens själva existens. Jag har aldrig träffat på någon som ifrågasätter svenska kulturens existens. Däremot är vi många, och ni som vill ha en historia om den svenska kulturen, hur den har vuxit fram, så läser ni Roger Carlssons remissvar som ni alla har fått utsänt och som alla kan läsa på nätet. Där han beskriver hur vi hela tiden i samklang med vår omvärld har format det vi nu kallar svenska kulturen. Och det är ju ingen slutpunkt. Det kultur utvecklar sig konstant. Alltså historien är inte slut. Så den vänder vi oss mot. Ett sånt påstående tycker inte jag hör hemma i en kommunal strategi. Det hör hemma i diskussionen innan man tar strategin. Men den ska bort helt enkelt. Och sen står det en särskild roll. Ja, det kan vi köpa. Men det är ju inte hela kulturarvet, utan det står inom de delar av detta som skulle kunna anses som särskilt betydelsefulla för formandet av den svenska identiteten. Och du pratade om det här med nazister, och jag skrev på Facebook att just den formuleringen är väldigt lik. Det är en viss herre som inte ska nämnas vid namn, likt Voldemort, sa i ett radiotal i februari 33. Alltså, vad är svensk identitet? Har Dalia frågat flera gånger. KVS har aldrig fått ett svar. Och ja, kulturens uppgift är inte att forma en svensk identitet. Det är att ge folk upplevelser, bidra till deras förverkligande och personlighetsutveckling. Så jag tänkte bara, jag hade 4 frågor från börja, men den första har redan besvarats. Men jag har 2 frågor till dig, Ludvig, eftersom det är du som har skrivit det här. Fråga 1, och det är ja-nej-frågor, så att när det kommer fram. Vilken effekt kommer strategin
att få på bibliotekets mediainköp. Kommer det att stå personalen fritt att prioritera de böcker och de webbprenumerationer de anser vara viktiga, inklusive litteratur på invandrar- och minoritetsspråk? Jag ställer frågan därför att i Sölvesborg för drygt 4 år sedan, när moderater och sverigedemokrater bildade styre, så rensade man bort cirka 6000 böcker ur biblioteket. Man underkände en biblioteksstrategi där det stod att man skulle köpa litteratur på invandrarspråk. Och sen fick kulturchefen gå på grund av detta. Och på grund av att hon bokade en barnteater där man pratade arabiska för att ge de många arabiska barnen i Sölvesborg något. Det andra, och det är ju samma fråga med kulturbruket. Vilken effekt kommer strategin att få på programsättningen på kulturbruket? Kommer det stå personalen fritt att boka de föreställningar de anser ger ett brett och varierat kulturutbud? Som är förutsättningen för att vi får pengar från VGR. Eller ska både biblioteket och kulturbruket särskilt värna? Jag tycker det är jättekul, för då kan jag få komma till kulturbruket och sjunga Ruben Nilsson och Dan Andersson och Evert Taube en gång per termin och få betalt för det. De har aldrig bjudit in mig idag. Varje gång vi har spelat här med Spelmänsförbundet så har vi tagit initiativet själv. Så vi tackar, men jag tror inte det blir bra. Och det fjärde, fast tredje nu eftersom jag strök en fråga. Vi står inför ny rekrytering av kulturchef. Lars-Göran är på väg i pension. Vi står också inför en rekrytering av en ny, eventuellt en rekrytering av en ny museichef. Hans förordnande går ut och det är väl mycket möjligt att det förlängs några år. Och där ska ju egentligen inte kommunen lägga sig i, utan det är styrelsen som har rätt. Men kommer den här strategin att påverka kravspecifikationen när man ska anställa en ny? Claes-Göran är ju en väldigt bra representant då att ha som kulturchef eftersom han är riksspelman och har spelat upp på Dalslandslåtar. Och det är inte många som är. Men som sagt, det var 3 frågor och jag hoppas givet att svaret blir ja, ja, nej. Men det är upp till dig. Och som sagt, det vore ju kul om ni med det här, jag tror ju, återkallar det här då. Sätter igen och så sätter med en blocköverskridande grupp med någon representant ur varje parti och försök hitta formuleringar som vi kan ställa upp på alla partier här. Eller absoluta majoritet. Ja, tack. Tackar. Det var Ludvig Blå. Ja. Varsågod, Ludvig Mossberg, replik berättar. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Jag försöker komma ihåg frågan också, Lars. Ja, nej då. Jag tror jag klarar det. Lite samma frågor lyftes även i arbetsutskottet av Olof, om jag inte minns fel. Inte minst det här då om det skulle bli ett nytt Staffanstorp där man går in på biblioteken och börjar kleta med politiska fingrar. Och då gav jag Olof och Mikael mitt, eller inte om Mikael var med, det vet jag inte i och för sig. Men Olof i alla fall, jag gav han mitt ord på att så kommer det inte bli fallet här. Absolut inte. Och det ska jag säkerställa naturligtvis. Och samma gäller såklart på det med programutbudet. Det kommer inte finnas några politiska fingrar där heller. Jag pratade om det förra gången här i februari. Att vad och hur? Det är inte vi som ska svara för hur det här ska implementeras i verksamheterna. Och därmed gäller såklart även samma svar på tredje frågan då. Nej, där kommer vi inte heller att lägga oss i. Absolut inte. Men så när jag ändå står här så vill jag bara flika in med då. Jag blir lite småpurken. När vi får höra från den rödgröna sidan här, de ger liksom all cred till SD här. Jag vill också ha lite cred för den här fantastiska strategin. Det är inte bara SD-politik, det är även våran politik. Och Melleruds Moderaternas valmanifest, det rekommenderar jag alla att gå in på sociala medier och läsa. För det är riktigt, riktigt bra. Punkt 60 i det manifestet lyder så här. Inventera det lokala kulturarvet och upprätta en handlingsplan för dess bevarande. Kan jag alltså avslöja för den rödgröna sidan att det lokala kulturarvet,
också är ett svenskt kulturarv. Det går helt i linje med våran politik. Tack. Då ska vi se. Då har vi Kerstin på svar. Varsågod. Ska jag ställa dig, Ulf, på listan här också, eller? Ordförande, ledamöter, åhörare och press. Jag tycker det är lite respektlöst när du återigen pratar om trans. För vi hänvisar till en av våra grundlagar i Sverige. Och det är yttrandefrihetslagen. En grundlag. Så det måste SKR veta också. Och kultur är en yttring. I alla sina slag. Du har talat om kulturyttringar. Mm. Och att du sen också önskar slippa höra detta igen. Nu fick du höra det igen. Det är också ett sätt att få tyst på någon. Och släppa, alltså sätta gränser för yttrandefriheten. Jag har rätt att säga det många gånger. Nu har ni också fått ungefär 3 månader på er. Att klura ut vad svensk identitet och svensk kulturarv är. Skulle nu vi här och åhörarna äntligen kunna få ett svar? Vi har efterfrågat ett svar i kommunstyrelsen. Radion har faktiskt efterfrågat ett svar på detta. Och våra kulturarbetare i Mellerud har också efterfrågat ett svar. Om inte ni, då Ulf och Ludvig då, kan lämna ett svar så kanske någon annan av er kan det. Flera remissvar har inkommit, men enligt er så är det fel personer som svarat. Om dessa personer är fel personer så undrar jag då, vem är rätt person? Vad är det som krävs för att få er att lyssna på kulturarbetarna i Mellerud? Ni fattar ett beslut som ni sedan inte vet hur man ska utföra. Utan ni lägger ansvaret på våra tjänstemän. Eller tjänstepersoner får man säga i detta likvärdiga land. Som själva inte vet hur man ska gå tillväga med ert förslag. Kulturchefen i Mellerud kommun har själv gått ut i radio och sagt åt oss politiker att hålla en armlängds avstånd från kulturen. Sveriges kulturminister har gått ut i media och är tydlig med att kulturens frihet är fastslagen i Tidöavtalet. Och det är viktigt att hålla inte bara på nationell utan också på regional och kommunal nivå. Varje gång man försöker gå in och bestämma över kulturens innehåll, då blir det inskränkningar i det som är vår öppenhet och vår demokrati. Vad samarbetspartierna med det så kallade oppositionspartiet SD visar är att respekten för kulturarbetare och kultur i Mellerud, den existerar inte. Tack. Och jag yrkar då bifall till det ursprungliga förslaget. Då har vi Sara Karin där, varsågod. Efter det har vi Paul Magnusson. Du vinkar för, men det kanske var ljuset du vinkar för då. Jaha. Då får Morgan före dig. Okay. Ordförande, ledamöter, åhörare och press. Jag måste säga att det här med att vi skulle vara tramsiga och löjliga som flera har sagt här nu. Det är inte... Man kan inte ta upp en sån här sak. Man kan inte föra en sån här fråga och vänta sig att vi inte ska reagera på det. Så är det. Och Ulf, jag håller faktiskt inte med dig om de där grejerna du radade upp där. Det förstår du kanske.
Och jag vill också ha en vuxen diskussion här inne, en vuxen debatt. Och jag vill att vi inte ska bli högljudda och otrevliga. Men ni måste förstå att det blir reaktioner, för det här går emot hela min ideologi, vår ideologi och alltihopa. Det går liksom inte att sitta tillbaka i det här. Och om det inte är viktigt för er, om ni inte förstår varför vi tar det här så hårt, så kan jag säga personligen då, då har jag ändå fått höra på omvägar att det var väldigt vad hon blev personlig. Men då får ni ta det, för så är jag personlig. Och det här blir personligt. När man har en svärfar från Kongo som inte finns mer. Även om han fanns så skulle det vara samma. Då blir det liksom en sån grej. Så även om ni inte kan förstå hur hårt det här slår, så säger jag det från min sida då, va? Och jag kan inte säga något om det här. Jag yrkar bifall till det ursprungliga förslaget. Tack. Morgan Andersson. Tack så mycket, herr ordförande. Jag sa ju inget tjafs sådär. Så jag vill inte förlänga egentligen. Men nu gjorde ju Ulf Rexefjord, han adresserade mig kring demokratins spelregler. Och det är ju alldeles riktigt. Jag vet ju om att det är en majoritet som fattar ett beslut. Så är det ju. Va? Men det kanske inte är fel att ibland öppna öronen för omgivningen och även ta in avvikande uppfattningar och se, finns det någonting där att hämta? Men jag tycker du gjorde det väldigt tydligt, Ulf, i ditt inlägg här, att vi ska alla vara lika. Olika, det är inte bra. Så. Nej. Och det du beskriver, det drar, alltså för mig blir det här tydligt och riktigt otäckt tydligt, för det drar mot ett auktoritärt samhälle. Vi ska alla vara lika, säger du. Och jag håller ju bara inte med. Jag säger som Sara, det här kör sig ju, va? För att vi ska vara olika, och det är det som föder utveckling. Och det är det som är opposition. Att man har en majoritet, så har man en opposition som är där och bjafsar och vi tycker olika, och då händer det grejer i det här mötet. Så att, och så måste jag återigen ge en eloge till vår förvaltning som så framgångsrikt har arbetat med kulturfrågorna i vår kommun och gjort, alltså vi är ju en färgklick på kulturkartan. Och självklart är det inte så att vi sitter här och navelskådar, Ulf, om det var det du gav uttryck för, att vi ser Mellerud som en isolerad ö. Nej, men tvärtom, vi bjuder ju in, vi är ett öppet samhälle som välkomnar det olika och det nya, det är lite främmande. Så ser ju världen ut, va? Och så blir jag också så stolt när jag tänker, Lars, var det du som förde in det här, jag ska inte avvika från ämnet, men föreningslivet, vi är över 100 föreningar i Mellerud. Och vad är problemet? Vad har vi för problem med mångkulturen enligt er? Jag noterar då att Daniel, han backar här, han vill inte säga om mångkultur är bra eller, alltså har du ert ord, okej. Ja. Jörgen backar. Han vill inte säga om det är bra med mångkultur eller inte. Men frågan kvarstår. Trådräknarna Nordals härad. Det är en förening bland alla våra 100 föreningar. Och det är så blomstrande. Och gå in på Melleruds kommuns hemsida och titta på föreningslivet i Melleruds kommun. Det är en flora som heter duga. Men vi får anpassa sig. Det är några föreningar där som stavar på engelska. Då får vi se upp. För
det är kanske inte så svenskt att stava på engelska och Sverige och svensk kultur. Nej, det är så många frågor här och jag bara tolkar det som ett minoritetens oförstånd att inte se hur ni leds av andra. Tack för ordet. Paul Magnusson, varsågod. Ja, herr ordförande och kamrater i fullmäktige, press och åhörare. Jag väntade in i det sista här för att begära ordet, så hörde jag att Morgan säger att Daniel har begärt ordet. Du ska hålla ett 2 timmar långt anförande, har du lovat. Förklara, jag trodde du skulle begära ordet tidigt. Men vi väntar med spänning. Det har kommit flera faktiskt på den korta remisstiden som var 10 dagar, eller om det blir 7 dagar i praktiken, så har det kommit faktiskt flera bra svar. Och jag ska ta och läsa avslutningen i Linnea och Sofias remissvar. Kulturen ska grundas i demokrati och yttrandefrihet. Den ska formas av och främja samhällets utveckling samt gynna mångfald och förnyelse. Den ska också bidra till internationellt och interkulturellt utbyte och samverkan enligt de nationella kulturpolitiska målen. Vi anser att kulturen ska vara fri och inkluderande. På så sätt kan den nyttjas av alla och nya möten, utveckling och förnyelse kan ske. Det svenska kulturarvet är en viktig del av Sveriges historia. Men framtiden kommer att ge en ny historia. Framtiden är oskriven och ska präglas just av alla de möjligheter en fri kultur ger. Med det sagt ska politiken inte ändra innehållet i en kulturstrategi på eget bevåg. Kulturverksamheten i en kommun behöver ramar och riktning, men en strategi ska inte riskera att begränsa eller hindra upplevelser och utövande av kultur. Det finns flera detaljer i denna kulturstrategi, i synnerhet i de nya tilläggen som vi skulle vilja belysa, diskutera och problematisera, men det blir för omfattande för detta yttrande. Dessutom är 7 dagars svarstid alldeles för kort tid för att kunna gå igenom för omfattande förändringar i så gediget och viktigt dokument som kommunens övergripande kulturstrategi. Särskilt är ändringarna inte tydligt utmarkerade. Det hade förtjänat mer tid för eftertanke, reflektion och diskussion. Så skriver Linnea och Sofia, och de har en annan bra synpunkt i sitt remissvar. Strategin ska bidra till att uppfylla intentionerna i konventionen om tryggandet av det immateriella kulturarvet, kulturvärmet. Finns det en sån konvention? Det kanske du vet. UNESCO-åren. Ja, okej. Okay. Ja, bra. Och det är den ni syftar på det här, Ulf. Jag tyckte det var starkt av Nia och Sofia att hinna med och svara på det här, för att jag vet andra som var med i första varvet och lämnade synpunkter, eller rätt sagt trodde att de arbetade fram till kulturstrategin, som inte hann med, som gärna skulle gjort detta. Och det kan jag tycka är anmärkningsvärt. Jag har lite svårt att förstå varför KSAU nöjde sig med så kort remisstid. USA var den 7/3 och remissen skulle vara färre än 23/3. Men låt vara det då. Det var ju jättebra svar du gav, Ludvig, till på Lars frågor. Du behöver inte recensera mig förresten. Jag vet vad du tycker om mig, så du behöver inte säga det fler gånger. Men det är ju faktiskt så att med den här kulturstrategin som ni håller på att trumfa igenom nu, det innebär det att vi kommer att få svårt att rekrytera kulturchef. Förhoppningsvis så är Jörgen kvar några år till. Lars står helt rätt i det. Men han är årsbarn med mig. Och varken jag eller han blir yngre. Och vi kommer att få svårt att rekrytera en chef till museet. Med den här kulturstrategin i botten. Så är det. Så det påverkar ju på, i nästa led också naturligtvis. Jag försöker också just den här. Du nämnde Roger Karlsson som remissvar, Lars.
Och han skriver ju också då, vad betyder det svenska kulturarvet? Och den frågan var ju samma som Kerstin ställde. Ulf, du kan väl svara på det. Vad betyder det svenska kulturarvet? Första vändan vi hade det här. Då blev det väl ganska tydligt att vi skulle hamna i återremiss. Jag vet inte riktigt. Du avslutade det med någonting, vad du tyckte om samerna. Ulf, jag kommer inte ihåg riktigt. För det var ju en sån fråga som finns. Tillhör samerna det svenska kulturarvet? Tillhör judarna det svenska kulturarvet? Och sen nu har det ju faktiskt gått lite tid där också, sen sist. Och nu har ju då er partiordförande klivit fram som en homofob och islamofob. Tillhör muslimerna det svenska kulturarvet? Det är ju såna, det är ju jätteviktiga frågor att ställa här och nu. Och de tycker jag du ska besvara. Men Ludvig och Daniel och Jörgen, ni ska ju definitivt besvara dem. För hur i hela friden kan ni baxa det här? Gentemot era väljare, gentemot era röstande. Och jag ser här Ulf och Daniel, ni skakar på huvudet. Det är ju så att när vi hade KS senast nu så hade vi uppe den här konstiga historien när vi ska börja utreda om vi ska tillämpa regeringsformen och religionsfrihet i den här kommunen. Och då fick jag anledning att ställa frågan till Paula. Att var går Kristdemokraternas smärtgräns? För du Daniel hade ju haft prioriterat något annat då. Och du kan väl svara på den frågan nu. Var går er smärtgräns? Och det är lite grann samma sak till dig Ulf och Daniel, David också. Att det är ju faktiskt så att vi har konstaterat att de här värsta tokstalarna som Sverigedemokraterna ibland omfattas av. De har ni inte släppt fram i fullmäktige. Men helt plötsligt, precis som man säger, som Morgan sa förut, så lägger ni ner Sverigedemokraternas rikspolitik i en kommunal kulturstrategi. Var går er smärtgräns? Ska ni de är alla dumheter. Att, som sagt, ja, jag yrkar bifall till det ursprungliga förslaget. Då var det Ulf Rexefjord, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr ordförande. Det har varit många och långa replikskiften och mitt minne är väl som det är och mina anteckningar är ännu värre. Men jag ska göra ett försök i alla fall. Först och främst vill jag säga en sak som är ganska grundläggande. Våra styrdokument ska spegla vad vi tror är framgångsrecept och den politik vi vill föra. Punkt slut. Oavsett om det är en kulturstrategi eller en policy för mobiltelefoner eller vad det nu kan vara. Så är det. Våra styrdokument ska spegla politiken. Det är absolut grundläggande. Så. Sen ställde Lars några frågor här till Ludvig. Och här finns det en som är väldigt intressant tycker jag. Jag tror det var frågan nummer 3. Där Lars påstod att vi... Nej, han frågade om kravspecen skulle präglas av det här. Och det kan jag inte se framför mig alls. Däremot tror jag faktiskt att det kommer kanske kunna påverka vilka sökande vi får. Och det är ju någonting jag välkomnar, självklart. Jag tror däremot inte som Paul att det blir svårt. Det kan jag säga. Kerstin tyckte att vi lastar på förvaltningen det här. Ansvaret, det är ansvaret. Då säger jag som sagt att de ska ha det ansvaret. Det är deras jobb, helt enkelt. Det är inget konstigt alls. Utifrån varje strategi ska ta fram en handlingsplan. Och det är deras jobb. Jag har använt olika uttryck för att försöka beskriva det här. Jag tror jag sa någon gång som Olof har hakat sig på att det ska växa fram. Det var inte bra. Då förtydligade jag då med att det är en handlingsplan det handlar om. Och så vidare och så vidare. Men det är deras jobb. Det får de göra. Sara, vad du nu är. Där är du. Klart att du ska föra fram det du känner. Sluta aldrig med det. Det är därför vi är här. Vill jag ha sagt. Bra.
Och Morgan då, härnäst. Vad är det för problem? Alltså jag stod ju här, jag vet inte om jag hade något på datorn när jag såg en stund där. Men jag stod ju här och beskrev detta. Förut. En bra stund vill jag påstå. Så att, ja. Jag vilar min väska. I rest my case. Och då som till Paul här nu då. Och där gick vi in och sist gång. En enskild människa kan inte beskriva vad svensk kultur är. Det sa jag förut och det säger jag nu. Jag tänker inte ge mig in i det. Tack för ordet. Olof Sand, Socialdemokraterna. Ja, herr ordförande. Alla fantastiska åhörare. Kamrater i kommunfullmäktige och eventuell media som finns med här. Jättespännande att vi nu äntligen får en riktig kulturdebatt. Även om vi naturligtvis tycker att det är jättetråkigt att vi har ett sånt urbota tråkigt förslag som drar igång den här debatten. Jag måste inleda med att säga att jag tror att det betjänar alla på att försöka ringa in konflikten. Och jag skulle vilja göra ett försök då. Så hoppas jag att vi kan hjälpas åt med det. Båda sidor eller vad man nu ska kalla det för. Och nu ser jag att ni lyssnar uppmärksamt så jag blir jätteglad för det. För jag tror inte att detta gynnar Mellerups kommun som ni nu har dratt igång och som vi då reagerar på. Det är inte bra för kommunen detta, vänner. Kommer inga turister hit för att vi håller på med det här inte? Det tror jag inte att det lockar. Ja, någon kanske tror det. Men. Alltså, för det första då, i strategin. Och nu håller jag med ämnet ordförande för att vara väldigt noga med det eftersom jag har fått anmärkningar på det tidigare. Så står det ju att det ska vara FNs konvention om barnens mänskliga rättigheter som det ska bygga på. Agenda 2030 som har nämnts även på en annan debattpunkt idag ska också ligga med. De globala hållbarhetsmålen. De nationella kulturpolitiska målen. Kulturstrategin i Västra Götaland. Wow! Och det är precis det som tjänstepersonerna har tagit fram en lokal strategi som ska bygga på detta. Och då är det så vänner att när man skriver då i det här tillägget som jag har ju förfasat mig över att det är Ulf Rexifjord och hans beställningsjobb, men nu har jag förstått att det är inte så utan detta är en ny moderat politik i Mellerups kommun som vi får bevittna här ikväll. Och fortfarande hukar ju två av de här partierna i bänkarna och inte varit uppe ännu. Men vi får snart höra om det är deras politik också. Jag tittar särskilt på Jörgen. Nu är det inga taxi, Jörgen. Nu är det allvar. Så tänk till nu var du är på väg någonstans. Jag känner dig och vet att du har goda värderingar. Så att, och detta handlar om värderingar, mina vänner. Vad vill vi vara för någonting vi som bor i Mellerup? När vi umgås och utövar kultur. Jag vill först tacka Ulf för att han äntligen varit uppe här och försökt förklara syftena med det här förslaget. För det har ju tagit nu ända fram tills nu då. Innan har det mest varit trams och sånt som man har bemött våra inlägg med. Men nu har jag äntligen fått en bra beskrivning. Och då är det så även när Lars Nilsson var här uppe och sa det att jo, att vi ska bevara det svenska kulturarvet, det har vi inga bekymmer med. Nej, det ingår ju i Agenda 2030. Det ingår i mångkulturen att försvara det svenska kulturarvet. Vad är det då vi bråkar om? Jo, det är när ni säger att det svenska kulturarvet är hotat. Det har vi varit uppe och pratat om. Det säger vi att det håller vi inte med om. Och då har ni det som främsta syfte med att komma med den här skrivningen som är det värsta av alltihopa då. Att nu när vi jobbar med kultur i Mellerups kommun så ska vi
satsar på den svenska identiteten. Där skiter det sig, mina vänner. Ursäkta språket, nu är ordförande. Det är där det sker sig. Jag menar att det, om jag nu ska försöka få ihop konflikten till något, det är liksom pudens kärna. Och då måste jag ställa en fråga till dig, Ulf. Men nu går den också till alla de andra fyra. Höll jag på att säga alla andra tre här nu. Då måste ni svara på den frågan. Vad är det som inte är svensk identitet? Den frågan vill jag ha svar på här. Ni måste kunna svara på den frågan. Vad är det som inte är svensk identitet? Ja, sen vill jag faktiskt säga en sak till. Det har hänt ganska mycket i rikspolitiken sen ni började med det här. Och det har varit partiledardebatter. Jag brukar titta på dem. De flesta stänger av och tycker det är förfärligt. Jag är ju sån här nörd, så tittar jag då. Och då säger Jimmy Åkesson, det ska vara armlängds avstånd till kulturen. Ja, men så säger han ju en annat inlägg. Ja, det får ju finnas några gränser. Ja, så försöker jag läsa ert förslag igen då. Hur stämmer det med vad Jimmy Åkesson har sagt? Vad är den armlängds avstånd? Och så börjar man skoja om detta, hur lång en arm ska vara och sådär. Det kan man ju skoja om, men detta är ju allvar. Och när går gränsen? Ja, det är väl inte Jimmy Åkesson tala om. Det ska vara godtyckligt. Det är väl, det ska politiken bestämma först. Och sen ska tjänstepersonerna, stackars människor, bestämma var gränserna ska gå. Men vi, kulturen ska vara fri. Den är ju gränslös. Det är ju det som är själva poängen. Det blir jättekonstigt, va? Men det som gör mig ytterligare fundersam, och det måste du också svara på, Ulf Rexfjord. Din partiledare håller ju nu inte med dig i det som du och din partigrupp har sagt här. De vill inte att man ska prata om svensk identitet inom kulturpolitiken. Det sa han alldeles tydligt. Och han sa dessutom när reporten frågade, jaha, men har du ändrat det nu? Ja, vi har ju det här tidavtalet och vi är överens om detta. Jaha, okej. Men det förekommer ju detta ute i landet, frågade reporter. Ja, säger Simo också. Man håller ju på att greja lite i några kommuner och så, men det är inte så noga. Tack för ordet. Då är Karin Nordin. Nej. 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 Nej, säger jag. Han har inte begärt ordet. Jag har inte skrivit hon här. Det är din tur. Varsågod. Ja. Ordförande, ledamöter, press och övriga. Det är en sorgens dag idag. Men vi ska inte dra igenom detta. Det är inte för inte jag har svarta kläder. Jag tycker att det är jättetrevligt också att titta på historiska platser i Mellus kommun, följa vår historia och så vidare. Jag ser Bosse Sundin, du skrattar här. Jag har aldrig sett dig vid kvarnen. Jag har varit en massor i Knäppersröd. Inte har du nyttjat det. Det ska bli kul att se era historiska övningar nu framåt. Så att vi kan mötas och höras vad det är ni inte kan. När det gäller er kulturstrategi och de prioriteringar som är, så har ni skrivit till exempel så här. En viktig del av kommunens identitet är betydelsen av kulturella fundament och mötespunkter. Kulturen ger röst åt nya idéer och skapar förutsättningar att förstå andra synpunkter och åsikter. Jag tar om det.
skapar förutsättningar att förstå andras synpunkter och åsikter. Men då ska vi inte vara fundamentala och tala om vilka åsikter vi ska ha. Det gjorde du nyss, Ulf. Du pratade om fundamentalism. Men läs in dig på det ämnet. Du pratade om sekularism och det svenska samhället. Det är ungefär 5,5 miljoner som är medlemmar i Svenska kyrkan. Jag är en av dem. Och jag deltar i arbetet både på riks- och på regional och lokal nivå. Men vi kan gå över till England. 30% av Englands befolkning är medlemmar i anglikanska kyrkan. Ska vi prata om vilka som är sekulariserade eller inte? Med den här förbannade statistiken kan man alltid visa någonting som man vill. Och det här med att det svenska samhället skulle vara så sekulariserat, det finns det både många frågor och annat kring. Igår, 22 maj, så fick vi ett nytt svenskt UNESCO-arv. Vår tryckfrihetsförordning, där vi innebär att vi får uttrycka oss. Vi har en frihet. Och genom att trycka in någonting så blir det inte bra. Det är friheten vi efterfrågar. En hel del av er har kanske inte kommit utanför 50-skylten här i Mellerud. Vissa av oss har bott utomlands. Du, Daniel. Jag vet inte hur många av er andra som har bott. Lars förutsätter jag har bott utomlands. Men man värnar faktiskt det svenska då. Det är Kalles kaviar och Marabou-choklad är ju en del av de grejer. Men just traditionerna brukar vara. Och det gör våra nyanlända här i den här kommunen också. Men det är inte något farligt. Ann-Sofie, jag tror att du höll på med lite svenska seder i USA också när du bodde där. Eller hur? Ja. Jag tyckte att det var jättebra det du sa. Det var ju förhoppningsgivande, Ludvig. Att det skulle vara så fritt med kulturen. Och det skulle inte vara några stopp. Men har du med dig alla dina ledamöter i ditt eget parti på det? Tror inte det. För det är inte vad de har uttalat sig. Rickard. Har du inte uttalat dig att du ska gå och rensa böcker i biblioteket nu? Var det inte så? Du skakar på huvudet. Jag skulle gärna vilja höra vad du egentligen har sagt. För att enligt hörsägen så är det ju faktiskt så du har uttalat dig. Och Anita. Känner du sånt hot ifrån de som kommer ifrån andra länder? Gör du det? Nu är det lite för mycket personangrepp här tycker jag. Nu återgår vi här. Jag ställer frågor. Eller hur? Det är bifall till det första underlaget som tjänstemännen la fram. Och de gör ett fantastiskt jobb i Mellerud. Och jag har fullt förtroende att de kan fortsätta med detta. Tack. Det är Lars Nilsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Efter det ser det Paul Månsen igen. Ja, det är väldigt intressant. Jag tycker den här debatten har varit väldigt rolig. Och vi har hållit den på en ganska bra nivå. Eller? Och den väcker, alltså mitt blad ser numera ut så här.
det föder associationer hela tiden. Jag ska ta ett par grejer. Jag tackar dig, Ludvig, för 3 raka svar. Samtidigt konstaterar jag när jag hör Ulf att ni inte är helt samstämmiga. Ulf säger att det på varje sån här strategidel ska tas fram en handlingsplan. Alltså ska det tas fram en handlingsplan för hur man lyfter fram sånt här för att forma svensk identitet. Och den, ja, hoppas att vi får upp här då, jäklar. Då kommer vi inte hem före midnatt. Men om det är som du säger att, ja visst, biblioteket fortsätter som förut. Kulturbruket fortsätter som förut. Vi rekryterar som förut. Vad tjafsar vi då om? Då vill vi bara stryka de där punkterna. Och så fortsätter vi och så behåller vi den gamla kulturstrategin. För den är inte så olik det som tjänstemännen föreslog. Det är samma grundtankar. Och det är det här med, måste vi bli lika? Eller hur, var ska vi vara lika? Var ska vi vara olika? Ett av mina minnen, jag är mycket för citat och sådär vad folk har sagt. Kommer ni ihåg Alexandra Pascalido? Hon besökte kulturbruket när det var ganska nytt. Och jag kommer ihåg att hon kramade Stig Tisell och sa att alla kommuner skulle ha en Stig Tisell. Men första gången jag såg henne på tv så sa hon något som jag tycker är väldigt tankvärt. Hon kom in och så sa hon, jag är 200%, sa hon. Känn på det. Förr i tiden, det var bara kungarna en gång i tiden. De hade ju 2 röster i rådet, alla andra hade en. Men hon sa, jag är 200%. Och då studsade man och så sa, ja, sa hon, jag är 100% grek. Och jag är 100% svensk. Alltså det här som Petter Olsson i sitt remissvar kallar transnationell. Att man känner att man har dubbla tillhörigheter. Och det är vanligare än vi tror. Jag läste nyligen att Cornelis Vreeswijk, som väl får anses som en av våra nationalpoeter, han blev aldrig svensk medborgare. Han blev så förbannad över att han som hade skrivit en massa visor som alla sjöng och diktsamlingar och sånt skulle behöva gå igenom ett test för att bevisa att han behärskar svenska. En av våra andra nationalpoeter, Evert Taube, han hade dubbelt medborgarskap, visste ni det? Han var argentinsk medborgare. Han bodde där i 7 år, sin ungdom, och behöll det hela sitt liv. Alltså det här att vara 200%. Jag känner mig det ibland. Det säger vänner till mig att du är väl mer engelsk än du är svensk. Ja, ibland känner jag att jag har en vän som säger att jag är expert på engelsk folkmusik, engelsk öl och engelsk historia. Men jag har aldrig bott utomlands. Jag må ha varit där 135 gånger och jobbat där och sen har jag aldrig bott där. Det är, alltså en grej när Ulf tar upp det att vi ska tycka lika, vi ska ha den här grunden. Ska vi det? Jag minns ett citat. Om du och jag alltid tycker samma sak, då är en av oss onödig. Alltså det mesta framsteg här i världen skapas inte av att folk tycker likadant. Det skapas av att folk tycker olika och diskuterar sig fram till en gemensam lösning. Mikael Wiehe och Björn Afzelius må vara kommunister båda två. Men de har också gett den bästa beskrivningen jag har hört om hur sånt här arbete föder utveckling. De sa, vi kompromissar aldrig, sa de. Om vi går in i studion och ska spela in en låt eller en skiva, så är det inte så att jag säger, Björn, du bestämmer de där 6 låtarna, hur de ska vara, så tar jag de här. Utan för varje låt diskuterar vi tills vi är överens om och båda tycker att det här är bästa sättet. Det hade varit roligt om vi hade gjort det här med en kulturstrategi. Att vi hade, när man nu såg att det blev strider. Sätt oss ner och diskutera tillsammans fram något som vi kan stå bakom. För det är ju faktiskt så att de här motsättningarna, ja det vet ni att jag är musikälskare framför allt. Och det jag älskar över allt annat, det är blandningar.
än om man spelade engelsk folkmusik med inslag av andra kulturer eller med elinstrument. Man låter två kulturer mötas och det föds något nytt. Kebabpizza är ett sånt exempel. Ah, det var en massa lösa tankar, men okej. Okay. Och jag stod kvar vid mitt gamla yrkande. Då har vi Paul Magnusson. Varsågod. Så, tack, herr ordförande. Vad du brukar svara, Ulf? Att en person kan inte förklara den svenska kulturidentiteten eller någonting sånt? Eller? Ja. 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 En person kan inte förklara vad svensk kultur är. Okej. Senast vi var här och skulle tagit det här beslutet 19/4 så la Sverigedemokraterna en motion i riksdagen om att man skulle exkludera samerna ur regeringsformen. Jag återkommer till den här frågan, Ulf. Tillhör samerna det svenska kulturarvet? Det borde du kunna svara på. Är du trött, Ludvig? KSO behöver inte sitta och demonstrera i fullmäktige. Jag håller mig till ämnet. Tillhör samerna det svenska kulturarvet? Det är väl verkligen att hålla sig till ämnet. I det här svaret som jag har fått från telefonsamtalet med SKR. Där säger de att nej, vi kan inte se det, är så flummigt det här. Så att vi kan inte se att det bryter mot någon grundlag just nu. Du kallar det luftpastej. Och vi får ju pröva det naturligtvis. Men de säger också att det kan finnas andra lagar det bryter mot. Och så kan det ju också vara. Har du funderat på det? Men här sitter alltså företrädare för den här, vad det nu är för något, minoriteten. Där Ulf har tagit på sig det här betalda uppdraget som oppositionsråd. Och ni tänker inte gå upp alltså, Daniel och Jörgen? Daniel tänker gå upp, han viftar med ett papper. Du tänker ha avslutande ordet alltså, det är så ni har gjort upp det. Ja. Men som sagt var, jag är fortfarande väldigt nyfiken på om samerna tillhör det svenska kulturarvet. Och nu eftersom den senaste historien här med Jimmy Åkesson, han har visserligen varit ute som islamofob tidigare. Men nu var han väldigt tydlig igen. Till och med muslimerna i svenska kulturarvet. Du kan väl svara på det, Ulf? Replik från Ulf. Varsågod. Ja, herr ordförande, jag vet inte om jag mäktar med det mer. Eller på så här, eller hittar rätt i det här. Men först en liten notis från min sida. Det är ett par socialdemokrater där idag i alla fall som har klagat på att Donald Trumps ordet används härifrån. Men Olof tycks gilla det för han använder det själv. Man får ju hålla rent då på den sidan så fall. Sen frågade Olof vad som inte var svensk identitet, om man minns frågan rätt. Ja. Och ja, det kan ju finnas väldigt många svar på det. Men jag ska försöka ge ett exempel i alla fall. Att om man invandrar till Sverige, då tror jag inte att man har med sig en svensk identitet. Det är nog få människor som tror det. Men väldigt många människor vill säkert skaffa sig det. Och då är det här en hjälp till det. Det är mitt svar på den frågan. Sen var det någonting från Olofs sida som inte harmonierar från våran sida med moderpartiet. Jag har glömt vad det var. Men jag har noterat det förut att vi bedriver spjutspetspolitik här i Mellerud. Vi går före och moderpartiet följer efter. Så att det är väl därför. Vad det nu rör det som. Och Lars Nilssons våta dröm måste jag krossa också. En handlingsplan dyker aldrig upp här. Det är förvaltningens eget. Kommer aldrig upp till ett politiskt beslut. Och då till sist till den gode Paul. Samer är ett urfolk. Och till de nationella minoriteterna. Så ja,
måste absolut ingå i det svenska kulturarvet. Det är helt självklart för mig. Tack! Då har du kommit till Daniel Jensen. Varsågod. Kristdemokraterna. Ja, herr ordförande, åhörare och press. Jag konstaterar att mina två timmar har ju ätits upp redan, så det blir inte så långt det här talet. Några små saker. Jag ska börja med att yrka bifall. Ja, vad ska jag yrka bifall till? Ja, inte till, definitivt inte till det som oppositionen yrkar bifall till. Utan jag yrkar bifall till det förslaget som kommunstyrelsen har lagt och vill trycka på den delen som handlar om de demokratiska inslagen. Det är det ingen annan som har gjort. Hallå, vakna opposition. Dessutom vill jag rikta mig till Paul och säga att jag satt inte här och skakade på huvudet utan jag var helt neutral. För jag vill inte att jag blir påklistrad några andra saker än vad jag står för eller vad jag gör. Lars, han nämnde ju igen utifrån det jag nämnde februari, eller om det var, jo, det var nog det, eller var det mars, det spelar ingen roll, det var ett tag sedan, om det här med mobiltelefonpolicyn. Och det är ju en produkt som har haft en varaktighet nu på, jag tror, 24 eller 25 år, men den är ju högst inaktuell och den är ju inte egentligen relevant. Jag håller med Lars, det är liksom två olika spår. Men det är ändå ett dokument som vi har fastställt någon gång i tiden då, långt tillbaka. När det gäller den här planen så har den en varaktighet på ungefär 4 år. Det betyder att den kommer att omprövas. Den kommer att tas om efter nästa val. Det är jag helt övertygad om. Så jag är inte så våldsamt orolig för den här. Jag har försökt att läsa en gång, 2 gånger, 3 gånger. Sen ska jag inte överdriva och ljuga mer än det. Alltså, jag har inte läst 4 gånger, utan jag har läst 3 gånger. Och jag har funderat och jag har grunnat. Och jag hittar inget i texten som oroar mig speciellt mycket utifrån den kultur och den trygghet jag har i mina värderingar och min etik. Det som oroar mig är att vi har så olika bild och så olika karta över vad det här innehållet innebär. Det oroar mig väldigt mycket. Den här kulturstrategin. Jag hade blivit mer orolig om det hade stått precis som det står i den. Men vi hade bytt ut svensk kultur mot norsk kultur. Då hade jag blivit orolig. För det är andra som får fixa den businessen, inte jag. Trots att jag har en hel del norsk blod i mina ådror, därav mitt efternamn. Men det är andra som sköter den businessen. Några har varit inne och funderat på det här och någon sa hur alldeles för en stund sedan här. Och det är det som är väldigt viktigt. Vi politiker kommer inte och ska inte i några sammanhang lägga oss i hur-frågorna. Där i någonstans ligger armlängds avstånd. Sen är det då frågan vems armar som man mäter när man mäter armlängden. Men när vi pratar om hur och vad i vanliga sammanhang så vet vi också att det finns en gyllene zon. Närmar jag mig som politiker en hur-fråga när jag pratar med min socialchef, då blir jag mer och mer försiktig när jag närmar mig den. På samma sätt som hon blir försiktig när hon närmar sig vad-frågorna. Vi möts i en diskussion där. Men när det är tydligt och klart på hur och vad, då är det två olika arenor. Och vi jobbar här idag på vad-arenan. Vi beskriver vad som ska göras och tjänstepersonerna kommer att beskriva hur det ska göras. Och det är det som är så väldigt bra. Det är det som gör att det blir en säkerhet i det här. Det är det som gör att det inte kommer att bli det ena eller det andra diket. Vi har inte ministerstyre eller diktatur i Sverige eller i Mellerud. Och jag tycker att det är flera i vår gruppering som har beskrivit det. Att här går gränsen. Vi jobbar med vad-frågorna och förvaltningen och de som jobbar direkt med kulturen jobbar med hur-frågorna. Så
Jag är inte så skraj för det här, utan jag tycker vi har flyttat fram positionerna. Jag läser och ser att vi ska prioritera svenska språket genom ökad läsning. Det är väldigt bra när barn och ungdomar och övriga läser det svenska språket. Man får en mer förståelse för kulturen och man får en mer trygghet i den etik och den kultur man har. Ni som har väldigt gott minne, och det är flera av er som har det, så efterfrågar jag förra gången när vi resonerade om det här att den kanske är aningen smal. Den kanske skulle varit ännu lite bredare, där vi beskrev populärkulturen lite grann också. Den finns inte med. Och jag har inte fått fråga, men jag har inte drivit frågan stenhårt varför inte populärkulturen är med. Nej, vi ska inte bidra som kommun till den. Alltså, det ska vi inte. Ska vi stänga ut populärkulturen från kulturbruket då? Eller ja, olika arenor. Jag tycker det skulle varit klädsamt om det hade varit beskrivet. Och vad är populärkultur för mig? Den kanske är lite annorlunda för mig än den är för dig. Men det kan ju vara vilka insatser och saker som idrottsföreningarna gör, kyrkorna gör, övriga föreningar, fotbollen, travet. Alltså vi är ganska unika här i Mellerud med en väldigt genuin travkultur. Men det kanske inte har någon betydelse, jag vet inte. Det skulle kunna ha varit beskrivet. Men trots det så har vi då ställt oss bakom den här. Och jag är fullt medveten om att jag säkert misshandlar av frågor och inte svarar på några. Men som portal, hur och vad, har vi ser det här så ser inte jag det här som något problem. Och den har en varaktighet på max 4 år. Tack för ordet. Okej, jag tror Lars Nilsson hade en replik. Ja, sen är det Olof, sant. Nej, populärkulturen är inte med vare sig i tjänstemännens förslag eller i era tillägg. Och det finns en väldigt enkel förklaring för det. Att när vi skrev originalet så sa vi att vi beskrev strategier för kultur. Hur ska Melleruds-bor aktivt kunna utöva kultur? Hur ska de ta del av kultur? Och hur ska vi locka besökare? Och i originalt, jag tror inte det finns något här heller, fanns det ingen särskild kulturyttring. Det står inget om klassisk musik heller. Eller jazz, om det är vad det nu är. Det står inget om vissa konstarter. Utan de här strategierna ska kunna tillämpas oavsett om det är Sven Ingvars uppe i Kroppefjäll eller Corona Artis som spelade Bach på tidstrogna instrument i kulturbruket. Det ska vara helt neutralt. Därför finns det. Och sen håller jag med om att populärkulturen är jädrigt viktig. Olof Sand, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket, herr ordförande. Ja, jag tycker det har varit en jättespännande och delvis i alla fall väldigt trevlig debatt och klargörande. Jag tycker väl fortfarande då att jag skulle vilja hört företrädare för kommunpartiet också här uppe i den här frågan. Vi får väl vänta till det är dags för taxer igen då. Det är tydligen ett taxiparti det där då. Så att vi, i övrigt så ansluter vi oss till Moderaternas politik. Liksom. Det är så vi ska se detta. Och om du är nöjd med detta nu, Jörgen, som är företrädare, så får du sitta kvar då. Men om du är missnöjd med mitt uttalande nu så tycker jag faktiskt du ska gå upp här och säga någonting. Jag hoppas att jag inte har provocerat den nu då, utan att du, ja, du ser att jag ler. Va? Så att vi har ett gott kött emellanåt. Men vänner, jag är faktiskt uppenbart orolig för Mellerud. Melleruds kommuns rykte. Var är vi på väg någonstans? Jag har hört flera talare här uppe nu som har varit djupt oroliga ifrån sitt hjärta. Och ifrån sin själ. Det, då kan man säga, ja, strunt samma. Det blir 17-14. Så att det är bara den där 14 som är oroliga. Så vi 17 bestämmer. Ja, men så ser det ju inte ut i Melleruds kommun när vi går ut.
Ska de här 14 nu då tycka att det är Mellerud får, de som tillhör de 14 till säga att ja, Melleruds rykte och de andra 17 säger att ja, det är bara trams. Och nu använder jag det ordet igen då. Men det är för att citera vad ni har sagt tidigare. Ulf Rexefjord, inget annat. Jag tycker faktiskt att det, eftersom det är nu så här va, att vi ifrån de fyra riktiga oppositionspartierna, vi har inget annat forum än öppet forum än det här fullmäktige. Så att ni som tycker att det blir lite långtramsigt och köttigt, ni får ursäkta för att vi är utestängda från alla andra forum. Så vi tycker vi vill ta lite av er dyrbara tid och diskutera här. Sen har vi slutna möten med protokoll där vi också har representation. Men detta är det enda öppna mötet då. Så vi tycker att det är viktigt att vi får diskutera. Och nu känns det ju som att hade det nu varit någon form av intresse ifrån de 17 och ändå komma fram, så skulle vi kunna inleda någon form av förhandling. Jag ser ju då att det är det här ordet svensk identitet som det är det som stör oss. Dessutom så har ju Lars vid ett flertal tillfällen också påpekat att ni har vidgat kulturbegreppet. Så att det handlar nu också om seder och bruk och människors, ja, liksom människors privatliv. Det har ju liksom inget med själva kulturutövningen att göra egentligen. De två sakerna, det är det som vi stör oss på allra mest. Och det vill jag framföra till er nu då. Kan ni tänka er att kompromissa kring detta? Kan det vara så att ni kanske tycker att ja, men vi är ju inte så långt ifrån varandra egentligen. Varför ska vi hålla på och bråka om det här? Det blir ju bara dåligt rykte för Mellerud. Ska man åka till Mellerud där man har infört svensk identitet? Nej, vi åker nu igenom och så åker vi till Karlstad istället. Det kan bli så. Vi kan hamna på första sidan i Dagens Nyheter med det här. Och det är väl det Ulf Rexefjord vill då. När han till och med går emot sin egen partiledare. Jag vet inte vad du har för ambitioner Ulf. Och det behöver du inte berätta om heller. Men jag önskar ju dig all lycka till. Men jag tycker det är väldigt tråkigt att du och dina partikamrater på bänken där, att ni så gärna vill gå först då. Och jag tycker det är lika tråkigt att de nya moderaterna här i Mellerud tycker att det här är egentligen vårt förslag. Det är inte SDs förslag. Ni tävlar med varandra till och med om att få lägga det här förslaget. Det är jättetråkigt. Vi hade kunnat klara en ny kulturstrategi även med det här politiska tillägget. Om ni kan tänka er en återremiss igen. Och att vi då i så fall kan diskutera begreppen svensk identitet och det vidgade kulturbegreppet. Det tror jag att det skulle kunna vara en väg framåt för oss gemensamt. Jag tänker inte lägga det i yrkandet, utan det får ju våran chef göra, Ludvig Mossberg. Men jag tycker att jag vill öppna för att det finns en möjlighet nu att krypa ur detta och att vi kanske kan sluta upp eniga bakom en ny kulturstrategi. Gör vi inte det? Jag kan ju inte svara för följderna. Det ligger inte i våra händer vad som händer. Men ni tar en uppenbar risk om ni inte tänker på detta. Vårt rykte står på spel. Och sen måste jag ändå säga det att jag hade väntat länge på ledamoten Jensens entré här ikväll. Jag kan bara säga det att du kommer gå till historien som svensk politiks vad och hur människa. Tack för ordet. Tackar. Ja, Ulf Rexfjord har också en replik tror jag. Kan vi ta den först så får du se med Ludvig. Ja, jag vet heller talat inte riktigt om hur kvalar in begreppet replik, men tack. Alltså, Socialdemokraterna kör med någon slags narrativ här, va? Att det är ni som har hjärta, det är ni som brinner, det är ni som känner saker, va? Och vi är någon slags kall massa som bara gör det här för att
Ja, av okänd anledning. Jag vet inte riktigt. Och dessutom är det farligt för kommunen. Tycker du? Alltså, vi tror på det här. Och det är precis som Ludvig Mossberg sa förut. Jag har nästan skämts lite grann. När ni har lastat det här på bara SD. För vi är överens här. Faktiskt, jag måste ge de andra partierna det här. Så att vi brinner för det här. Vi tror det är bra för Mellerud. Vi gamblar inte med någonting här. Vi tror Mellerud, ni säger att det är farligt för vårat rykte. Varför skulle det vara det? Det är jättebra. Det blir ingen återremiss här. Ni har hört bifallsyrkanden all around. Tack. Ludvig Mossberg, varsågod. Tack, herr ordförande. Ulf sa egentligen det jag skulle säga då på den punkten, att jag menar inte att det är uteslutet min och våran politik, att det är ett gemensamt förslag. Och så tror jag det var Mellerus Nyheter som skrev, citera mig lite konstigt, där det stod att jag själv personligen har skrivit det. Det kan jag säga att det har jag inte gjort, det har vi gjort tillsammans såklart. Så det är vårt gemensamma förslag. Och Olof, du står här nu är inne på tredje timman snart i fullmäktige och du sträcker ut en hand här. Det sitter en kamera där uppe. Jag tror att han har lite med saker att göra. Ni skådespelar. Ni står här i fullmäktige. Det är åhörare och kamera. Och så säger ni de här grejerna. Hade ni varit seriösa politiker. Då hade ni ringt mig. Försökt kontakta mig överhuvudtaget. Under de månader som har gått. Det har ni inte gjort. Inte ett sms. Inte ett telefonsamtal. Men här på tredje timmen. Då är det minsann viktigt. Och sen den här offerkoftan. Som ni ofta drar till med. Att ni är utstängda från. Vad det nu är ni är utstängda från. Ni är inte utstängda från ett. Enda forum där sådana här saker diskuteras. Där vi beslutar om sådana här saker. Inte ett enda. Tack. Ja. Är vi då färdiga att gå till beslut? Karin Nordin, här är ordet. Ordförande, ledamöter, press och övriga. Jag har bläddrat fram och tillbaka i den här kulturstrategin. Och det är ju intressant att se vad som står i den lite längre fram. Den nya kulturstrategin 23-27. Den nya strategin ska konkretisera den aktuella visionen för kommunen avseende kulturen. Strategin ska ge ledning och peka ut handlingsriktning. Men sen står det så här. Den ska vara ett stöd för den fortsatta utvecklingen av kulturlivet i Mellerud. Oavsett form eller verksamhet. Märk, oavsett form eller verksamhet. Avsikten är inte att beskriva varje kulturverksamhet separat. Inte heller att allt för detaljerat beskriva vad som ska göras i framtiden. Är det inte det ni gör? Det är ju precis det ni gör. Syftet är att ange ett antal strategier för kulturen och dess utveckling samt vilken roll kommunen ska ta. Men just det här att inte allt för detaljerat, och det har ni ju gjort genom att säga att det är det svenska som ska prioriteras över det andra. Bifall fortfarande för det ursprungliga förslaget. Ulf Leksefjord, varsågod. Herr ordförande, jag ska fatta mig väldigt, väldigt kort. Det är inte alldeles för detaljerat, det är alldeles lagom detaljerat. Tack för det. Ja, är vi då färdiga att gå till beslut? Ja. Kommunstyrelsen förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar att anta kulturstrategi för Mellerus kommun 23-27 enligt majoriteten med samarbetspartiets förslag. Kan vi anse ärendet föredraget här? Ja. Kan vi då gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Kan vi besluta enligt socialdemokrat och oppositionens förslag?
Jag anser att vi har beslutat enligt majoritetens förslag. Voteringen begär, så ska göras. Då är det ja till kommunstyrelsens förslag och nej till oppositionens förslag. Är det uppfattat? Då låter vi vår sekreterare ta hand om ordet. Varsågod. Tack så mycket. Då ska vi se här. Då börjar vi med Mikael Mellby, Ulf Rexefjord, Ludvig Mossberg, Morgan E. Andersson, Marianne Sandvallin, Bo Sundin, Patrik Tellander, Karin Nordin, Thomas Hagman, Daniel Jensen, Jörgen Eriksson, Roland Berglund, Ann-Sofie Fors, Florens Jonasson, Paul Magnusson, Lars-Olof Andersson, Daniel Svensson, Henrik Nilsson, Lars Nilsson, Ingrid Lindberg, Peter Ljungdahl, Roland Björndahl, Kerstin Possar Lindberg, Conny Eriksson, Lisbeth Berglöf, Olof Sand, Rickard Eriksson, Maja Holmgren, Anita Augustsson, Eva Eriksson, Sara Kaninda. Då ska vi se, då har vi 17 ja-röster och 14 nej. Ja, vi ska se så att Florens är med oss också här. Jajamän, ja. Då har vi alltså 17 ja och 14 nej. Alltså har vi beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Reservation från samtliga oppositionspartier. Ja. Samtliga reserverar sig här. Och så är det Morgan. Vi har ju efterlyst debatt i fullmäktige. Det har vi fått. Ja. Då har vi ärende 3, sidan 8. Renhållningstaxa för Melleruds kommun. Kommunstyrelsen förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar om höjning av renhållningstaxa från med 1 juni med ytterligare 7%. Kan vi säga det föredraget? Ordet är fritt. Daniel Jensen, varsågod. Kristdemokraterna. Tack så mycket, herr ordförande. Åhörare och press, ja, det behöver man inte säga igen var rätt. Nu kommer det en dålig ursäkt. Men jag var inte med och hade inte möjlighet att vara med på kommunstyrelsen eller på kommunstyrelsens arbetsutskott när vi hanterade den här frågan. Men jag tänker inte yrka på något annat än det som är föreslaget. Men varför går jag upp och ber ordet då? Jo, det här stör mig lite grann. Att vi under pågående verksamhetsår ändrar på taxorna. Det ska vi egentligen försöka, alltså rent formellt sett så får vi göra det. Inga problem. Men vi ska försöka att göra det vid ett tillfälle per år. Så det hade varit mer klädsamt om beredningen hade gjort så att man hade räknat in 24 års höjning och sen så inte höjt sen någon mer gång i höst utan att ta till hela tiden. För vi ligger efter, det är därför vi ska ta det här att komma i kapp. Vi ligger på minussidan. Så det hade varit bättre. Så
Nu finns högste chefen här, så han får lyssna och höra om han vill. För framtiden så vore det bra om vi styr upp så att vi inte höjer mer än en gång om året. Det vore att föredra. Men det är fullt lagligt, det är helt okej att göra det under pågående år. Det är inget som kommunallagen säger emot eller så. Men det känns lite bättre. Och vad då känns bättre? Jo, det är ju mot kommuninvånarna, de som drabbas av den här taxan, att det inte blir för ryckigt, utan man kan veta att nu har jag ett år. För varje gång vi gör det så lite grann naggar vi på förtroendet. De där tokarna i fullmäktige, de höjer och höjer och grejer ner som. Jag yrkar inte på något annat, men jag vill bara säga att i fortsättning ska vi försöka hålla oss till en gång om året. Tack! Jörgen Eriksson, Kommunpartiet. Nu var det taxer. Ja. Hade jag inte gått upp nu så hade det väl, då hade ni inte fått något roligt. Jag yrkar bifall också. Och det ska, kommer jag ju få äta upp givetvis, för det har jag, det är lika bra motarolle i grind. Jag vet, Mikael Melby, han har sagt till mig, hur kan du sätta dig och godkänna en höjning på 7% i det här fallet? Och då är min förklaring, och det tror jag är viktigt, Daniel berörde inte det, men jag gör det. Det är så här att det här kollektivet vi har där har ett underskott på 3 miljoner 148 000. Och en normal grej på detta, det är att återställa detta inom en 3-årsperiod. Så det är vi alltså nödsakare, vi och vi, men i kommunstyrelsen, jag har ju då chefen för renhållningen under mitt flagg på byggnadsnämnden också, så vi har rätt så bra kommunikation angående detta. Det finns ett behov. Givetvis ska man inte göra detta under resans gång. Men vad är vi för situation? Jo, vi har fått en kraftig höjning på bränslepriser. Vi har också fått en inflation som har spelat in. Och dessutom så har vi alltså ett ackumulerat underskott sedan flera år tillbaka. Och det måste på något sätt rättas tillbaka. Men det är rätt också intressant att man får den här påhoppet då när det gäller ett tydligt, betydligt tydlig handling där det står att det finns ett underskott. Samtidigt som man då i andra änden, när vi då pratar om andra taxorna, då var det inga bekymmer alls. Då skulle man fortsätta att höja och man skulle fortsätta att tillföra medel. Det är tydligt så att det inte bara är jag som inte kan räkna här i den här gruppen. Jag tror det. Nu kommer jag kanske få en räknelektion utav Mikael Melby då, förstår jag. Tack för ordet. Ja, Mikael Melby, Socialdemokraterna, varsågod. Ja, tack herr ordförande. Det är klart att jag ska gå upp i den här frågan. Även om jag inte sitter i den styrande majoriteten här, eller minoriteten. Men förslaget kom ju till oss, och ibland är det ju ändå intressant att diskutera, även om Daniel har varit tydlig med vad som är hur och vad och så vidare. Och Jörgen gillar inte att prata något annat än taxor och olika slag. Men därför hade vi just en diskussion om detta på kommunstyrelsen. Att vi tycker inte att det är rätt att det kommer en höjning när vi inte har planerat för det. Och dessutom så anser jag att skattekollektivet, alltså vi har ju pratat på att kommunens ekonomi har raserats. Vi har tappat 70 miljoner från ett år till ett annat. Men vi har medborgare som har lika ont av inflationen, och höjda taxer och elpriser och annat. Och de får ett antal höjningar. Vi tog saftiga höjningar på fjärrvärme och annat som kanske inte drabbar så väldigt många hushåll. Men är ett antal i alla fall. Så att det här är inte bra. Men vi har en skuld. Och äta upp så att säga. Men just hanteringsmässigt så är det naturligtvis till att vi får bättre oss. Och också ha omsorg om våra kommuninvånare. Tack. Tackar för detta. Ingen övrig. Kan vi då gå till beslut? Kan vi besluta enligt kommunstyrelseförslag? Kan vi besluta enligt kommunstyrelseförslag? Då är det ärende 4. Samordningsförbundet Väst årsredovisning 2022, sidan 14. Kommunstyrelsen förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar att Melleruds kommun 1. Godkänner Samordningsförbundet Väst årsredovisning för år 2022. 2. Beviljar styrelsens ledamöter ansvarsfrihet för verksamhetsåret 2022. Jag misstänker att det finns lite jäv kanske i salen här.
Daniel? Är det bara Daniel? Är det? Ja. Kan vi anse ärendet föredraget? Ja, ordet är fritt. Kan vi gå till beslut? Kan vi besluta enligt kommunstyrelseförslag? Anser vi besluta enligt kommunstyrelseförslag? Ärende 5. Anmälan om inkomna ärende sidan 33. Förslag till beslut. Kommunfullmäktige godkänner redovisningen. Kan vi anse ärendet föredraget? Ja. Kan vi besluta enligt förslag? Anser vi besluta enligt förslag? Ärende 6. Nytillkomna medborgarförslag. Sidan 34. Förslag till beslut. Kommunfullmäktige godkänner redovisning. Kan vi anse ärendet föredraget? Kan vi besluta enligt förslag? Anser vi besluta enligt förslag? Tack. Det är ytterligare en motion som har kommit in ifrån Mikael för Socialdemokraterna, Mikael Mellby, Kerstin Posar Lindberg och Thomas Hagman. Kan vi även lägga till detta till inkomna medborgarförslag eller medborgarmotioner? Det är ett förslag till beslut och jag bäst jag läser här. Kommunfullmäktige medger att motionen får läggas fram och överlämna den till kommunstyrelsen för beredning. Kan vi besluta enligt förslag? Tack. Då har jag slut min lista för idag. Nu får ni gå ut och njuta av sommarvärmen. Det är, tyvärr ser det väl ut som det sista dagen som är riktigt varmt och gott. Men solen är kvar i alla fall. Tack ska ni ha.